Jaha, 20 000 Mats. Det är så många bultar det finns i Ölandsbron enligt Vägverkets Nej. beräkningar. Nej. Men om... Nej, det är inte alls det. Ja, enligt ett... I en sektion så finns det 65 000 ungefär, om det var 38, jag kommer inte riktigt ihåg. Och det är flera Ja, sektioner. då var det här arbetet jag hittade inte riktigt tillräckligt genomfört då. Men enligt Nile sitter det Nej, sju... grejen är den att jag känner en som har haft som sommarjobb och sitta och räkna de där bultarna i en sektion nämligen. Och hennes pappa var det han som var byggledare för bron, så jag tror att hon har koll på läget. Ja, enligt kalmar.com/Ölandsbron så, och en uppskattning från Trafikverket så är det 20 000 bultar. Sen kanske det finns mycket skruv också, men jag vet inte om det är det de hänvisar till. Men enligt Nilesitter så är det ju 7 428 954 stycken. Och nu har David fått ett utförligt svar så får han väl forska vidare i om han vill veta mer kring det. Men det tar oss ganska långt ifrån dagens ämne, tänker jag. Ja, det gör det onekligen. För vi ska prata autentisering i REST-API och jag vet inte, det är säkert möjligt att komma ännu längre från broar, men man kan väl säga att... Vi kommer väl att prata lite auktorisation Ja, också. precis. Och det kanske är på något sätt någonting vi använder för att brygga mellan system, kanske, om man vill. Vi går väl rakt på sak här tänker jag och vi ska titta på autentisering och också auktorisering. Jag vet inte varför jag bara skrev authentication här faktiskt. Det skulle kanske stått auth och authz. Ja, men det är väl där som tyngdpunkten ligger egentligen, eller hur? Jo, så är det väl. Vi kommer ju att titta på idag ett antal olika alternativ och saken är att det här är kanske inte... Men det är väl som ni har vant er vid det här nu under ett halvår när ni har läst de här kurserna. Man kan göra saker och ting på flera olika sätt såklart. Och det är ju samma sak när det kommer till autentisering, auktorisering. Att det finns flera olika sätt att göra det på. Vi har redan tittat på några olika sätt och vi kommer att introducera ett antal nya koncept här idag. Sen är det från fall till fall, beroende vad man ska göra, vilken organisation man är, hur man tänker sig hantera klienter, hur många servrar har man, vad är det för typ av tjänst, så kan man ju behöva byta, använda olika, kanske olika delar i en system har olika typer av autentiseringar. Det finns väldigt, väldigt mycket att säga om det här och idag handlar det väl mer om att introducera de här koncepten och fokusera på ett av koncepten som jag tänker Mats, eller hur, att vi ska använda i den sista laborationsuppgiften. Ja, Examinationsuppgiften, ja. precis. Så vi kommer i vanlig ordning lite att jag kommer att prata ganska mycket teori i början. Sen går vi över och tittar på en applikation som du har, ja, som alla känner igen, som vi har kryddat med då lite autentisering också när det gäller Jotta. Så jag kommer att visa det här sen då. Men vi, wow. Jaha, nej det såg inte ni. Det såg jättekonstigt ut på tuben när jag tryckte. Så ska vi ha det. Det första bara vi kan prata lite om. Jag har ju pratat om attackvektorer, vi har pratat om olika typer av webbaserade attacker och så här tidigare. Och nu när vi håller på med web services istället för webbapplikationer så är det inte som så att alla attackvektorer helt plötsligt är nya utan egentligen så är det precis samma gamla hot som vi tidigare har haft som återkommer om och om igen. Prata om injection-attacker, vi har ju olika typer av databaser i botten som man kanske vill försöka ta sig in i. Vi har pratat om cross-site scripting-attacker, även om vi kanske inte alla gånger är som så att det är vi som har ett gränssnitt utan vi kanske tillhandahåller en service så vårt gränssnitt är det här API:et så finns det ju fortfarande en risk att dels den som använder datan från vårt API inte har tänkt på det här med cross-site scripting så att man via vår tjänst kan få in skadlig kod hos någon klient. Twitter har ju råkat ut för det där bland annat har jag för mig. Men det kan ju också vara som så att våra endpoints på något sätt skulle kunna vara skadliga eller vi får in skadlig data i vår databas. Så det gäller fortfarande att tänka på det här med att liksom filtrera sin input och escapa sin output i många fall. C-Surf lite beroende på, nu kommer vi att se att det kan vara som så att vi har cookies och det här klassiska systemet som behövs då för att en C-surf-attack ska vara
och vi inte har same site cookies aktiverat eller något sånt här, så att det går att göra CSERF-attacker. Det kanske inte är lika vanligt när man pratar API-er, eftersom det är väldigt sällan kanske vi har just sessionscookies och sådär, så att det kanske inte inträffar så ofta, men det, i vissa fall så finns det fortfarande där som en attackvektor. Givetvis som så att vi fortfarande ska använda HTTPS precis överallt, och det behöver jag inte säga någonting mer om. Det finns någonting man kallar replay attacks, och handlar om att när vi utfärdar någon form av token, vi kan se det som en session då, alltså att vi har någon form av sträng som den här klienten som försöker göra någonting i våra API-er. Om den här strängen är långlivad, alltså att vi använder samma sträng en timme, två timmar, 10 dagar, 2 år, så finns det alltid en risk att någon kommer över den här strängen och då kan göra vad man kallar en replay-attack. Att man tar den här och helt enkelt kan återanvända den, även återanvända anrop som kommer från klienten och försöka exekvera dem igen. Så det ska vi kika lite på, vad det finns att skydda sig för vad det gäller det. Sen handlar ju allting om det här med authentication och authorization som vi har pratat om. Alltså att vi behöver skydda våra resurser, och det kan ju göras på lite olika sätt. Och vi kommer idag väl, Mats, att introducera också ett litet nytt tänkesätt där kanske, där vi inte fokuserar så mycket på om man äger resursen utan snarare vilken roll man har i systemet. Ja. Så vi ska titta lite vidare på det. Så mycket nya verktyg kommer det bli i verktygslådan idag. Det här är ju lite förberedande då för den tredje examinationsuppgiften som jag sagt tidigare. Så att, och lite kommer det att bli så. Vi har inte, jag och Mats har inte, nu när vi spelar in det här så har vi inte skrivit examinationsuppgiften. Vi har väl en form av tanke kring hur vi vill att den där ska vara. Men vad som också gäller på den examinationsuppgiften är att den är betygsatt med UG och VG. Och vi kommer som vanligt att ha ett antal krav för G. Men här kommer vi också kanske vara lite tydligare med vad vi kanske förväntar oss för ett VG. Att man implementera, och det är bitar som jag kommer kanske nämna idag, men inte visa så mycket exakt hur man gör det, utan då förväntar vi oss också att man själv kan ta till sig den informationen. Vad var det här? Ja, just det. Det är det här vi ska prata om. Vi ska prata om lite olika då strategier för det här med autentisering, auktorisering. Vi kommer att titta på HTTP authentication, basic authentication. Återkommer till det, API-nycklar har vi ju redan nämnt lite. Vi kommer att titta på OAuth 2.0 och OpenID Connect. Och framförallt kommer vi fokusera väldigt mycket idag på något som heter JOTAR eller JVT, token-based authentication. Det finns massa andra. Jag kommer inte dra igenom alla, men Kerberos kanske man, jag känner igen det där, Mats, som någonting som har med Microsoft att göra på något sätt. Och det är väl de här, vad är de, grekiska hundarna? Eller vad det är som vaktar något rike någonstans. Jag kan inte mina mytologier, men det har någonting med någon form av mytologi att göra. Det finns public och private keys. Det kommer jag faktiskt komma in på. Jag vet inte varför jag satte det i någon parentes. Vi kommer komma in på det i alla fall lite idag. VS Trust vet jag knappt vad det är. Och så SAML som är en lite äldre teknik för det här också. Och det finns fler, jag kommer till det. Men de kommer vi att köra en stor parentes nu. Jag kommer fokusera på ett antal som är de absolut vanligaste. Och de ni kommer komma i kontakt med och som ni kommer mest nytta av framöver också. Kerberos, Johan. Kerberos, ja, vad sa jag? Mm. Trehövdad hund vaktar ingången till dödsriket. Ja, men då hade jag ju ändå en lite allmänbildning, det är inte ofta för min del. Men, jo, vi ska börja med att titta på det här med sessionsbaserad autentisering. Det här känner ni igen, det här är koncept som förhoppningsvis är bekanta, i alla fall om man har gjort den andra examinationsuppgiften, den klassiska CRUD-applikationen. Och den här sessionsbaserade autentieringen har vi ju haft med oss sen mitten på 90-talet någon gång. Så länge egentligen som vi har haft cookies som har fungerat i webbläsaren, så har det här varit en liksom modell att göra autentisering mot ett serverbaserat system. Jag kommer inte att förklara hur den här går till, för det kan vi. Men vi kan väl börja fundera lite på vad har vi för nackdelar med det här systemet. Ja, för det första så kan vi titta på klienten. Och då ser vi ju att men vi har en cookie här, va? Och cookies är ju väldigt, väldigt hårt knutna till webbläsare. Det är webbläsarna som har implementerat cookies. Det betyder ju att den här typen av lösning knyter ju ganska tydligt vår applikation att ha en server och ha en webbläsare som klient. Eller någonting som har webbläsarfunktionalitet. Vi vet ju att det kan vara en PWA-applikation till exempel, om vi har skrivit det då.
Men vad händer om vår klient inte längre ska vara en webbläsarklient utan det snarare ska vara en server, en annan server? Jo visst, givetvis finns det säkert paket man kan installera på servrar så att de kan ha någon cookie handling och sköta cookies och sådär. Men det känns ändå lite onödigt krångligt att dra till med den yxan bara för att man vill kunna hålla någon form av state eller session här. Dessutom är det som så om vi tittar på serversidan så klienten loggar in och servern genererar sessionsidor som vi skickar upp till klienten. Sen behöver ju servern hålla rätt på det här sessionsidet. När vi har tittat på i labbarna så har de flesta av er misstänker jag då har gjort det här genom att bara spara sessionen i minnet. Det är ju så vi Mats har gjort på exempel och sådär också. Vi pratade ju om och sa att visst, sen kan man ju om man vill lägga ut de här sessionerna och det kanske är lite lämpligare i en produktionsmiljö att vi lägger ut de här i en databas eller någonting. Men oavsett så måste vi liksom hålla rätt på våra sessioner. Det här gör ju att ja, kör vi det här in memory så skalar det ju inte speciellt bra va? För vi kommer att ha fått minne som fylls. För varje anslutning som görs här så kommer vi att behöva hålla fler och fler sessioner. I de här långlivade sessionerna, nu minns jag inte vad vi brukade, det kan ni bättre. Vad har vi, är det 24, 30 dagar eller vad har vi för sessionstid på de här? Ja, oavsett vad vi har satt där så... Jag menar, har vi 30 dagars sessionstid, ja men då måste servern hålla den här sessionen i 30 dagar innan vi kan förstöra den. Så att det blir väldigt mycket att hålla i minnet av den anledningen också då. Så den här modellen, ja och det också gör är ju att det är jättebra när vi har en server på något sätt som hanterar den här sessionen. Men vad händer i nästa fall att vi kanske börjar titta på en mer avancerad struktur där vi inte har en server utan vår backend består av 10 olika servrar. Ja, då måste ju varje sån här server som får ett anrop med en session mot sig måste kontakta någon annan server, alternativt läsa upp sessionen ifrån något minne någonstans gemensamt, kontrollera om den här fortfarande är aktiv och så vidare. Men helt plötsligt så får vi måste liksom se till att den här autentiseringen blir centraliserad kring en av våra servrar på något sätt som alla andra servrar börjar kontakta. Så det finns en hel del, alltså den här fungerar bra i en enkel miljö och så som vi har jobbat i kursen, absolut inga problem och den är jättevanligt förekommande och vi kommer fortsätta använda den även tillsammans då med många av de här teknikerna jag kommer att presentera idag. Men det är inte liksom en one size fits all, det funkar inte för alla typer av problem den här lösningen. Det är väl det jag vill ha sagt med den här bilden lite. Då kan vi titta på en tokenbaserad autentisering och den är ju i princip kan man väl säga att en session är en form av tokenbaserad autentisering, men jag vill ändå ta upp det här för att vi kommer att nämna det här med tokens väldigt, väldigt mycket. Jag vet inte riktigt var token kommer ifrån. För mig är token väldigt förknippat med liksom datorspel och olika typer av liksom saker man kan äga i ett datorspel. Det kanske också är så här spelmärker på kasinon och sådär. Men på något sätt så är en token någonting unikt som jag kan använda och ge till någon annan. Och tittar vi här då hur det här går till, ja, då är det inte så konstigt utan vi har en klient på den här sidan och vi har en server på den här sidan. Och nu står det klient här, du får tänka oss att klienten, det behöver inte bara vara en klient med en webbläsare utan det kan vara en annan server också. Någon som agerar klient. Vad vi gör? Det är att vi postar in till exempel en endpoint som är auth i det här fallet. Kan vara något annat, kan vara login. Vi skickar med ett användarnamn och ett lösenord in till servern. Servern gör precis som vid en session egentligen att den konstaterar att det här var okej. Vi har slått upp det i någon databas eller någonting. Och så ger vi tillbaka ett access token på det här sättet. Och det här access tokenet skickas tillbaka till klienten. När klienten sen vill komma åt någon resurs, ja men då skickar man med access tokenet tillsammans med anropet. Servern validerar den här access tokenen återigen mot kanske en databas eller någonting för att kontrollera att den är korrekt. Ta bort resursen och skicka tillbaka i det här fallet en 204 att vi inte har någon data. Alltså i princip exakt samma modell som sessionen då. Så att man kan väl säga att en session är en token-based authentication på något sätt. Vad man dock brukar göra lite annorlunda, ni skickar ju med tillbaka en kaka när det är en sessionsbaserad lösning. Då ligger den här tokenen eller den här sessions-ID:et eller vad vi ska kalla det ligger i kakan. När det kommer till just tokenbaserade authentications då brukar
Den här skickas med i en header som heter authorization. Så att istället för att skicka en kaka så har jag satt en header som heter authorization och så skickar vi tokenbaserade tokenen där. Och ofta gör man det och brukar kalla det där någonting som heter bearer, bearer token. Det är inte helt ovanligt att de här tokenen har någon form av time limit, att man begränsar det här, att den kanske får leva i en minut eller någonting och så skickar man nya. Och det där är ju samma sak som vi känner igen från sessionerna också, att vi kan generera och skapa nya sessioner. Och anledningen till att man har det här, ja men det är ju just det här, vi vill undvika att användaren behöver skicka lösenord och användarnamn hela tiden till servern och servern slår upp där, utan vi kan ha den här tokenen istället. Skulle ju också kunna vara som så att om den här tokenen kommer på avvägar, då kan man disabla tokenen och sen så kan vi skicka och få en ny token istället. Tappar vi bort användarnamn och lösenord så kan man ju se det som lite allvarligare då. Liten grej. Ja. Ja, den här access token som jag får tillbaka, är det bara en slumpmässig samling med bokstäver och siffror, eller liksom innehåller den alltid information på något sätt som kan, jag menar, som servern kan tolka? För här ser man ju inte liksom någon pil till någon server som håller ordning på våra sessioner. Nej, det skulle det kunna varit i det här fallet. Jag kanske bara varit lite slarvig och tänkt att den där servern gör allting. Men när man pratar om den här typen av enkla tokenbaserade authentication, då är den här strängen bara helt slumpad sträng. Då finns det liksom inget innehåll i strängen som sådan. Utan det här genereras helt enkelt utifrån vissa parametrar på servern. Ofta har det väl att göra med klocka och den här med vad heter det, pseudobaserad slumpning, nej, ja, jag kommer inte ihåg vad det heter, men... ja, precis. Så att den ser vi i det här fallet som helt random. Jag kommer återkomma till när vi tittar på tokens som däremot kan innehålla värden också, innehåll i tokenen, för det är det som blir lite dagens ämne. Men vi behöver ha koll på en sak först och främst, och det är någonting som heter Base64 enkodning. Jag vet inte om vi har kommit i kontakt med det här tidigare, Mats. Är det kanske någon som har stött på det och sett det? Men kort och gott så kan man säga att det är egentligen ett sätt som ofta används i olika typer av webbapplikationer för att ta någon form av data och plocka bort alla tecken som skulle kunna vara problematiska och bara leverera det här i strängformat. Och jag tror att den där strängen, den, om jag inte minns helt fel, nu var det ett tag sedan, kan innehålla A till Z, gemene versaler, plus minus lika med, eller något sånt där. Det är ett antal tecken i alla fall som en Base64 enkodad sträng kan innehålla. Det betyder att det kan inte innehålla emojis eller liksom andra problematiska tecken, utan det blir väldigt, väldigt enkelt. Och det här är perfekt om vi vill skicka ett meddelande till ett system där vi inte riktigt är säker på vad det här systemet klarar av att hantera för teckenenkodning. Och det har gjort att just Base64-enkodning har fungerat ganska bra väl på webben, speciellt då om vi går tillbaka ett antal år när webbläsarna inte kunde hantera alla teckentabeller och sånt här, och vi ändå har en global situation med våra webbserver. Så då var det ganska vanligt att man Base64-enkodade, och det där lever kvar fortfarande och det används i många, många fall. Främst så kanske det används om man har något som är i binärformat, något som inte är text, till exempel en... Det skulle kunna vara en liten bild eller någonting, och då kan man också Base64-enkoda den för att skicka den över ett format som bara kan hantera text till exempel. Så det finns många olika användningsfall. Men kort och gott så ska man bara, kan man säga, här har vi en text på högersidan. Vänstersidan, förlåt. Vi har en text och om man kör, och då finns det lite funktioner för det här, till exempel den här, wow, nu har jag har glömt att skriva här. Det ska inte vara B2A, det borde vara A2B. Eller något liknande på den nedersta. Det ska inte vara samma, det finns två olika funktioner. En funktion för att, precis som med JSON encode och JSON parse och JSON encode, så kan vi ta den här texten, skicka det till den här funktionen och ut, så får vi bara en textsträng som ser ut på det här sättet. Har vi en sån textsträng så kan vi alltid köra den i en omvänd funktion som ger tillbaka oss det här. Så det är ju icke-förstörande, det är inte krypterat, och det är egentligen därför jag tar upp det här. Det här är bara en
en kodning av vår data. Det är inte krypterat. Får ni tag i en Base64-enkodad sträng så är det bara att lägga in den i vilket verktyg ni vill på nätet som stödjer Base64-enkodning också, så kan ni läsa tillbaka vad det här innehåller. Och det, jag vill säga det bara så att man inte liksom luras och tror att bara för att något är Base64-enkodat så går det inte att läsa. Jo, det går alltid att läsa tillbaka. Så att har ingenting med säkerhet att göra. Här har jag bara visat hur man kan göra det här i Node.js. I JavaScript i webbläsaren så finns de här två, fast nu är de ju samma här, vilket är lite oturligt. Men kan du Mats snabbt titta upp vad den som inte är BTOA heter? Jag tror den heter A2B, det borde vara tvärtom. Ja, jag tror att ja, det är så. Så den ena är A2B och den andra är B2A, när man läser det. I Node.js så får man hantera det här via någon form av buffert, så att ja, skriver man som jag har gjort här så får man en Base64-enkodad sträng och sen får man gå baklänges om man vill ha tillbaka det där. Det är väl inte jättevanligt att vi behöver kanske göra det där manuellt, men det är bra att känna till att det finns den möjligheten i alla fall. För det här kommer att bli lite aktuellt nämligen. Det första jag skulle vilja nämna är något som heter HTTP Basic Authentication. Det här har funnits med väldigt, väldigt länge i olika standarder och används nog fortfarande relativt frekvent när vi ska autentisera oss mot olika API-er till exempel, eller mot webbtjänster till och med. Jag misstänker ibland att ni har kanske stött på något system på webben, annars får ni väl opponera er, men där ni har fått upp den här typen av inloggningsruta. Ofta, och nu generaliserar jag lite, men ofta är det något gammalt system. Så här. Jag tror Mats att vi kanske har det här i, jag för mig vi hade det i någon så här lönehanteringssystem vi måste logga in eller någonting sånt där. Då får man upp en sån här autentiseringsruta, den ser inte speciellt trevlig ut, utan det här är ju webbläsarens standard autentiseringsruta. Och det är helt enkelt för att den här tjänsten har då valt att använda något som heter HTTP Basic Authentication. Man har inte implementerat vanlig lösenords- och sessionshantering på det sättet som vi har testat på, utan man har gjort det här på ett annat sätt. Vad som händer i praktiken det är att klienten kommer att skicka ett anrop mot servern och servern inser att oj då, här behöver användaren logga in på något sätt. Och då kommer servern att svara med någonting man kallar en challenge, där man får en 401 och en unauthorized, och sen så står det då www.authenticate-basic i headern som kommer tillbaka. När webbläsaren ser det där så förstår den att aha, här är det någon som vill att vi ska försöka logga in då med Basic Authentication och kastar upp en sån här lösenordsruta i facet på användaren. Så egentligen en ganska bra tanke som har funnits med väldigt länge, att liksom, ja men de flesta sajter behöver inloggning, ja men då bygger vi in det på det här sättet så slipper utvecklarna själva sköta det här med inloggningen. Man har något som heter en realm här också som om man har flera olika applikationer till exempel så skulle man kunna ha olika realms, men det är lite overkill just nu. Vad som händer sen är att användaren skriver sitt username och password, och det som händer då är att då tar webbläsaren användarnamnet och lösenordet och Base64 encodar ihop de här. Nu minns jag inte om det är med ett slash emellan kanske eller om det är ett mellanslag eller hur de har löst det, men i praktiken vad klienten gör är att den skickar tillbaka då från klienten en authorization med ett nyckelord basic och sen den här Base64-enkodade strängen som innehåller användarnamn och lösenord. Problemet här som har varit då, det är att utvecklare som inte riktigt har koll på det här med 64-based encoding tänker att åh vad bra, det här är ju krypterat så nu behöver inte jag vara rädd att någon kan läsa av det här på vägen. Alltså jag behöver inte använda mig av HTTPS. För vi ska komma ihåg att HTTPS, om vi går tillbaka och backar 20 år i tiden, så var det väldigt ovanligt och kostsamt att använda sig av. Så det underverkar man ju så gott man kunde. Inte alls som idag där vi ska köra överallt. Så det här var väl det stora problemet egentligen med HTTP Basic Authentication. Just att många trodde att det var krypterat när det egentligen inte var det. Man tog fram en ny standard, HTTP Digest Authentication, som skulle lösa det här. Då löste man det med hjälp av en MD5-algoritm då för att kryptera den här datan. Problemet var att det tog ju inte lång tid innan MD5-algoritmen knäcktes. Egentligen i takt med att vi fick snabba datorer så kan man läsa tillbaka det där, så det hjälpte föga.
Nu finns det väl i standarden gjort på ett sådant sätt att man kan använda sig av modernare krypteringsalgoritmer såklart även med det här. Samtidigt, det är väldigt sällan, Mats, jag springer på att man rekommenderar att man ska använda sig av basic authentication. Jag vet inte, springer du på det ofta? Aldrig. Nej. Sen inom parentes, kolon emellan. Ja, det är kolon, username, password i själva base. Ja. Det där löser man ju oftast säkert med någon form av bibliotek på servern ändå som hanterar det så att man inte behöver se det där. Men, nej. Så vad jag vill säga är att absolut, det är inga problem att använda sig av basic authentication så länge som man ser till att ha HTTPS. Men då kan vi titta, nu ser vi ju bilden här, så ser vi ju en webbläsare. Och det är ju jättekonstigt, jag skulle ju prata om server till serverkommunikation också. Ja, men det beror ju på hur er server hanterar det här. För att om servern gör ett anrop mot ett API och servern då får tillbaka Authenticate Basic Realm My API. Ja, då är det ju ni som hanterar det här. Ni får ju tillbaka det här som ett svar på en request. Då får ni titta, står det Authenticate Basic? Ja, men då får vi väl se till att autentisera oss då. Och helt enkelt manuellt Base 64 enkoda ihop en sån här sträng med våra autentiseringsuppgifter och så skickar vi in det. Så stöter ni på ett API där det helt enkelt står att man använder sig av basic authentication, så går det ju absolut jättebra för er att använda det. Men ni får se till att styra det. Jag vet inte, jag skulle kunna visa kanske. Det här är ju alltid farligt att visa grejer jag inte testat på. Men jag misstänker, jag tycker, när jag vill kolla på sånt här så tycker jag det är rätt bra att ta upp Postman. Nu ska vi se här. Så, jag tänkte jag skulle förstora den där, men det gick så där. Har de tagit bort den möjligheten? Nu är jag för mycket i förra versionen. Ja, jag hoppas att ni ser. Då kan ni gå in, nu har ni bara på vilket liksom request som möjligt. Så finns ju den här authorization-fliken här. Och här kan man ju då välja vilken typ av authentication man vill ha. Och då ser ni att det finns basic auth här. Så att när ni sitter och testar, då kan man välja basic auth, skriver sitt användarnamn och lösenord. Och jag misstänker att, ja, det var ju dumt, jag får skriva något riktigt här så att vi ser. Om jag skickar det här nu så kan vi bara se på headers då. Är det result headers? Det är det, va? Headers, där har vi den. Då kan vi se här att det står authorization nu, basic, och så ser vi att vi ser en sån där sträng. Då kan vi ta den där och jag var inte alls förberedd på, nu ska vi bara se här. Så söker jag på Base64 encoding, så tar jag det första verktyget jag hittar. Där. Encode to Base64, då borde jag ju kunna encode, då borde jag kunna klistra in där kanske. Gick det? Det är decode jag vill göra. Ja, där uppe är decode. Så mycket reklam på den här så det var ju helt hopplöst. Decode, amen nå. Så, decode. Vi får se om det fungerade. Ja, då ser ni vad jag skrev för lösenord. Då står det Johan där och kolon då Kalle Anka. Så att, ja, som sagt, ingen form av kryptering på något sätt. Men det kan vara ganska smidigt ibland kan jag tycka att bara gå in i Postman eftersom de är ganska duktiga på att visa alla olika typer av autentiseringar och sånt där som man kan ha tillgång till. Så kan man gå in här och kika lite. Jag kommer inte att nämna mer om basic encoding. Nu har vi inte skrivit labben, Mats, men ja, det kan ju vara så att ni får implementera det här om ni skulle vilja, men vi har lite bättre lösningar för det där som vi kanske hellre ser. Jag tror inte vi ska uppmuntra det. API-nycklar har vi pratat om. Här kan man ju diskutera fram och tillbaka om API-nycklar är någonting vi kan använda för authentication authorization. API-nycklar är ju väldigt, väldigt likt access tokens. Men det är ofta som så kanske att API-nycklar, då behöver vi registrera oss på en tjänst, till exempel GitHub. Och så kan vi gå in på någon speciell flik och så kan vi välja, och ni ser till och med att de kallas tokens här, det här är GitHub.
New Personal Access Token. Och så kan jag skapa en liten notis bara vad är det här för token. Och så kan jag tala om vad ska den här tokenet ha för rättigheter. Och så genererar jag den här tokenen. Då kommer jag att få en sån här sträng av, i det här fallet GitHub, på deras format. Jag har ingen aning om vad den där kanske, om den... Det är mycket möjligt att de första tre siffrorna indikerar vilken användare det är, jag vet inte. Misstänker att det inte är så enkelt. Men det här är ju GitHubs format helt enkelt. Jag tror inte de följer någon form av specifik standard. Jag får kopiera det här och så får jag lägga in det i min applikation. Och för varje anrop jag gör mot GitHub nu så skickar jag med det här, den här API-nyckeln. Och då kan GitHub slå upp vem jag är och vilka rättigheter just den här nyckeln har om den får göra precis det här vi vill göra. Det är egentligen inget fel att använda det. Att använda det för ren authentication, authorization. Alltså authorization är ju rätt så vanligt. Det används det ju i det här fallet. Alltså det säger att den här nyckeln ger oss rättighet att ändra på ett repo i det här fallet. Men för autentisering så brukar ju det där kanske inte användas, utan då är det fortfarande användarnamn och lösenord, så får vi generera den här typen av resurser. Det finns lite problem med access tokens på det här sättet, och det är att de ofta är långlivade. Det vill säga att du genererar en sån här, den gäller ju i flera år framöver om du inte manuellt drar tillbaka den. Men å andra sidan så är det kanske ofta det vi vill i olika typer av applikationer. Och här är det lite så som är tanken, att ni vill skriva en applikation som ska jobba mot GitHub. Ja, då går ni in på GitHub, genererar ett sånt här token, lägger in det i som en miljövariabel i er applikation, och alla anrop som sker mot GitHub nu då kommer skicka med den här tokenen, och ni kommer att kunna göra vad ni ska. Och ni håller den där tokenen hemlig, och vi har en krypterad uppkoppling mellan server och klient, mellan servrarna i det här fallet till exempel. Däremot så kan det också vara som så att den här applikationen ska ut och ligga på klienten, och då är det en helt annan sak, för då kommer ju det här tokenen inte att vara så privat. Det är ju väldigt lätt hänt att de råkar läcka ut nämligen på lite olika sätt om man inte hanterar dem på ett skyddssätt. Det vanligaste är, ni kan säkerligen gå in och söka på token på GitHub, så kommer ni att hitta massvis med GitHub-repositorier som är öppna där någon har glömt att ta bort sin token till exempel, så att de ligger publikt. Så det finns ju massvis med sådana där. Det finns en liten risk med det här. Jag kommer inte att säga jättemycket om API-nycklar med. De har alltid en roll, ofta då kanske mer för de här bitarna som jag pratade om sist, att kunna kontrollera att någon inte gör för många anrop med en sån här API-nyckel, att man inte försöker missbruka så att säga API-et. Då kommer API-nycklarna ofta in i bilden. Blockera anonym användning av API. Ja, så. Precis. Om vi har ett API som inte är helt publikt tillgängligt, utan där vi faktiskt vill blockera användningen till viss del, så är API-nycklar ganska så smidiga. Det är ett väldigt lätt koncept att hantera. Sen hur den här API-nyckeln skickas till servern, ja, det får man ju helt enkelt titta på respektive API då. Jag minns inte, hur är det Mats, du som har suttit mycket med GitLab, hur skickar man API-nyckeln där? Sätter man den i authorization header med bearer? Ja, och det är också något vi kommer att titta på här strax. Och det är ett väldigt, väldigt vanligt sätt när vi skickar just den här typen av token, alltså att vi använder den här bearer token-modellen. Och då lägger man sitt token här bara helt enkelt. Och på servern då, ja, authorization, bearer och sen tokenet. Så att istället för basic där så står det bearer då. Så det är det vi får titta på servern sen. Då tror jag att vi kommer in på vad jag misstänker att ni ska, eller vad vi tycker att ni ska jobba med inom ramen för den här uppgiften då. Och bör använda om ni skapar er REST API-er. Där oavsett om ni läser årskurs 2 eller 1 nu, så tror jag att JOT eller JVT då är det sättet att gå när det kommer till autentisering, auktorisering. Jotten, och Mats ställde ju en fråga här tidigare. En jott, den ser ut ungefär så här. Här är en typisk jott här uppe då. Det ser ju ganska likt ut en token, fast vi kan notera två saker. Vi kan notera att det finns två punkter. Det finns alltid två punkter i en jott som betyder någon form av avgränsning. Vi känner igen formatet här. Det ser ju lite ut som så här Base64-enkodning, fast det var ju väldigt långt då om man jämför med de här små tokenen som vi har tidigare.
Och det är för att ett sånt här JSON Web Token, det kan innehålla data också. Inte bara anonym data, utan någon form av data som vi kan ha nytta av när vi läser upp den här tokenen. Det finns en industristandard, har funnits med ett antal år nu. Man får jättegärna gå in och läsa den, men det är som vanligt lite segt att läsa de här RFC-erna. Jag ljög lite tidigare där beträffande GitLab och vad man skickar med. Private token som den heter. Jag blandar ihop det med GitHub. Aha, GitHub kör med bearer och GitLab med private. Ja. Okej, okay, ja. Det är ju helt enkelt bara att läsa på vad som står i API. Det brukar vara bland det första man stöter på när man läser API-dokumentationen. Det här JOT då, det uttalas JOT, så det är därför jag säger JOT. Men ibland när jag säger JOT till folk så fattar de inte vad jag menar, och så säger jag JVT, då fattar de direkt. Så att jag vet inte hur vida spritt det är att man säger JOT, men jag brukar säga JOT i alla fall. Det här är inte bara en standard, utan det är egentligen en uppsättning av standarder. Vi har ett gäng där. JVE som är, man kan slå på om man vill ha krypterade JOTar, alltså vill kryptera all data. Det är det inte som default. Det finns JVA som är algoritmerna som används här. Vi ska titta på det. JVK, Cryptographic Key, ja, nu minns jag inte riktigt vad den stod för faktiskt, mer än vad det som står där. Och JVS, det handlar om signeringen här, som vi ska titta på också, hur man signerar det här då. Men det är en uppsättning av tekniken, ni behöver inte tänka på det, för vad ni använder är JVT i praktiken. Det skulle vara om man vill använda kryptering, för det tror jag inte man får på, eller det får man inte default, utan då får man i så fall använda sig av det. Och som det står här, så JVT då, det är self-contained. Alltså den innehåller massa information i sig. Och vi ska titta på det nu då i en bild. Se hur det här kan gå till. Här är några nya koncept nu. För det första så vill jag att ni noterar att nu har jag valt att se det som att vi har två servrar. Det behöver inte vara så här. Jag tror att jag och Mats kommer att tvinga på den här modellen på laboration, eller på examinationsuppgiften, för att det här är en väldigt, väldigt vanlig modell. Alltså att vi nu börjar skilja på vår autentieringsserver, alltså den server som tar hand om och sköter autentieringen, och resursserver. Och vad är en resursserver? Jo, men det är en server som helt enkelt hanterar kanske en eller flera resurser. Till exempel om vi tänker på snippets-applikationen, så kanske off-servern tar hand om sessionerna och sätter kakor och sådana bitar, medan resurs-servern tar hand om och hanterar resurserna, alltså själva snippetarna i applikationen. Nu är det inte kanske lämpligt att ha just den här modellen i en klassisk session-baserad modell som vi gjorde i Krutta-applikationen, men om vi tänker på det här i form av ett REST-API istället, så här nere har vi ett REST-API för att hantera våra resurser, snippetar. Och här uppe har vi någon form av API eller server som hanterar autentieringen, så att vi delar på det här nu då. Vi tänker oss också att klienten inte är en webbläsare, utan det kan vara vilken typ av klient som helst. Vi behöver inte säga att det inte är en webbläsare, utan det kan vara vad som helst. Vad är det som händer då? Jo, vi postar till /login. Och då postar vi användarnamn och lösenord till auth-servern. Authentication-servern har då en nyckel, en vad vi kallar en symmetrisk nyckel. Kommer ni ihåg, och nu får ni nicka eller skaka på huvudet, kommer ni ihåg skillnaden på symmetriska nycklar och asymmetriska nycklar? Ingen varken skakar eller någonting, alla sitter helt tysta. Jo, jag är ganska säker på att vi har pratat om det här i alla fall, men en symmetrisk nyckel, det är ju den här typen av, alltså att vi har en nyckel. Om jag och Angelica nu, vi ska skicka hemliga meddelanden, då har jag en nyckel, Angelica har en nyckel. Det är samma nyckel, de innehåller samma liksom, de är exakt lika. Jag kodar mitt meddelande med min nyckel och Angelica använder samma nyckel för att avkoda. Det är en symmetrisk nyckel, alltså vi har bara en nyckel. Det betyder att om David får tag i en kopia på nyckeln, så kan också David vara med i den här kommunikationen, och sen Sebastian och så vidare. Och så bygger vi ut det här så att vi har liksom en grupp som kan kommunicera och alla har samma nyckel. Om vi istället gör som så att vi har asymmetrisk kryptering, då har jag en publik nyckel och en privat nyckel. Alltså på samma sätt som ni har jobbat på när ni loggar in med SSH, då fick ni ju en privat nyckel. Och den privata nyckeln, den
har ju ni fått ladda ner på er dator. Sen ansluter ni mot vår server och på den servern finns den publika nyckeln. Så i det här fallet med skicka meddelande så skulle det vara som så att jag skriver ett meddelande och så krypterar jag det med min privata nyckel. Sen så skickar jag det här meddelandet till Martin som också känner till min publika nyckel. För den publika nyckeln, den är inte hemlig på något sätt. Men med hjälp av den publika nyckeln så kan Martin avkryptera det, eller rättare sagt verifiera att det jag har skickat med min privata nyckel faktiskt är korrekt och att det är jag som har skickat det. Det är ingen annan som kan signera ett meddelande utom den som har den privata nyckeln. Om Martin vill skicka någonting till mig sen så skulle han kunna kryptera det med den publika nyckeln och då är det bara den privata nyckeln som kan avkryptera det där. I HTTPS så använder vi en kombination av symmetriska och asymmetriska nycklar. Vi har en asymmetrisk nyckel, public, private, för att kunna skicka över den symmetriska nyckeln så att det är en kombination av de här två. Alltså vad vi kan säga enkelt är symmetrisk nyckel, enkelt, samma nyckel på båda ställen. Asymmetrisk, då är det här med public, private, att vi har en privat och en publik. Och det kommer att bli lite viktigt när det kommer till JOTS här så småningom. Men för att göra det enkelt från början så säger vi att vi har en nyckel som är en symmetrisk nyckel. Och den här symmetriska nyckeln, det kan vara vad som helst. Det kan vara Kalle Anka. Det kan vara en genererad slumpsträng. Whatever liksom. Det är bara en nyckel, ett antal tecken som vi hittar på. Det där lägger vi ju lämpligtvis i en miljövariabel. Så vi skapar en miljövariabel för nyckeln. Och då ser vi till att den miljövariabeln finns satt på båda våra servrar. Okej. Användaren loggar in. Auth-servern kontrollerar i sin databas. Som vanligt med bkrypt eller vad ni vill. Liksom att den här användaren är okej. Om det är som så skapar auth-servern med hjälp av den här nyckeln. Så skapar den en vad man kallar JOT eller en JVT. Vi ska titta på den mer i detalj. Men den signerar den här JOTen med hjälp av sin nyckel. Skickar över till den till klienten. Då kan klienten läsa och titta i den här JOTen. Klienten kan inte verifiera vem som har utfärdat JOTen eftersom klienten inte har nyckeln. Men vad klienten kan göra är att skicka vidare JOTen som en sån här bearer token till en resursserver. Vad resursservern då kan göra det är att den kan titta på den här JVT:n och med hjälp av den här nyckeln verifiera att JVT:n är korrekt. Att inte klienten har ändrat på den här. För försöker klienten ändra på bara ett endaste tecken i JVT:n, då kommer resursservern med hjälp av sin privata nyckel, eller den här nyckeln, symmetriska nyckeln, försöka verifiera och då stämmer inte verifikationen längre. Så då kommer resursservern att säga, nej, det här är inte korrekt. Vad det här möjliggör är, och det är det som är det viktiga här egentligen, vad det möjliggör är att resursservern behöver inte kontakta auth-servern när den fått anrop. Va? Så helt plötsligt så bryter vi ut det här. Vi ser helt enkelt till att JVT:n här, det är som ett hotellkort. Liksom. Man behöver inte, när man bor på hotell så får man ett kort som fungerar för sin egen hotelldörr. Man behöver inte be någon springa och öppna den här hotelldörren varje gång man ska in om inte kortet avmagnetiserar sig, men det är ju en annan sak. Men det hade varit väldigt, väldigt besvärligt om någon var tvungen att komma och öppna dörren hela tiden. Och det är ju egentligen vad session-baserad hantering innebär. Men i det här fallet så kan vi bara lita på att det här kortet som klienten har fått, det kan öppna de resurser det kan och det är ett korrekt kort också, kan vi validera det där som. Och det gör man med hjälp av kryptografi. Vi ska titta på det då i detalj, hur en sån här JOT ser ut. Man brukar dela upp den i tre delar. Och för enkelhetens skull så har jag använt JVT.ios verktyg som gör det här rött, lila och turkost på det här sättet. Så att man ser de tre delarna. Den första delen, det röda, innan den första punkten, det är vad man kallar en header. Sen har vi en payload och det är här vi kan lägga in egen data. Och sen har vi en signatur, det sista då. Det är signaturen här som vi kan hela tiden verifiera att den är korrekt. Vad vi kan notera då är, om ni kände igen det här lite, headern och payloaden, de är Base64-enkodade. Alltså i praktiken står de i klartext, men vi måste stoppa in dem i ett verktyg för att läsa ut det. Det här däremot, det använder den här speciella nyckeln som vi har och en speciell algoritm för att verifiera att de två första fälten stämmer. Det betyder
att så fort jag skulle ändra i någon bokstav i de två första fälten här, då kommer signaturen här nere också behöva ändras. Och det enda sättet att signera den här signaturen, det är att använda rätt nyckel. Och det är, tänk på att de här två delarna här, de har ju samma nyckel. Så om auth-servern signerar, så är det bara resurs-servern som kan verifiera den här signaturen. Tittar vi då på headern lite mer specifikt, det röda fältet, så tar vi det där och dekrypterar det, ja då får vi det här. Det vill säga, den talar om en algoritm, och det är den algoritm som används för att signera det här. Och den talar också om vad det är för typ, ja det är en JOT. Jag vet inte, jag har inte sett något annat än JVT, men det är väl tänken att man kanske kan ha flera versioner framöver. Skulle det kunna stå JVT 1 eller 2 eller något sånt där, men den brukar stå JVT. Det fanns en, har du hört det Mats, det fanns en bugg en gång i tiden i, och det får ni kanske fortfarande se upp med. Men om man skrev NaN här, då finns det vissa bibliotek som konstaterar, jaha, det används ingen algoritm, då behöver jag inte verifiera det här, då är det okej. Och det blir ju väldigt, väldigt fel, va? Eftersom den här kan ju vem som helst gå in och ändra i på vägen. Så klienten kan ju gå in och ändra och skriva NaN där, och helt plötsligt så blir man inloggad trots att man inte skulle vara det. Men det var ju en implementationsmiss i biblioteken, och jag tänker att använder ni ett bibliotek idag som har i alla fall någorlunda frekventa nedladdningar, så är det där ingen fara. Det är väl två algoritmer ni kommer stöta på främst. HS256 och RS256. Och då är RS, det är den asymmetriska krypteringen, och HS är den symmetriska. Men jag kommer börja med den symmetriska eftersom den är enklast. Tittar vi på payloaden, alltså vad som vi kan skicka med här, så kan ni skicka, jag sa det, ni kan skriva vad ni vill. Det här är JSON bara. Så att ni kan ni skicka det i JSON-data, så kan ni få med det i payloaden i en JOT. Här kan vi titta på lite ISS, är det issuer, vem är det som har utfärdat det här? Det verkar som att det är lnu.se, sen vet jag inte varför jag skrev ln där, det borde varit fel. Sub, ja nu kommer jag inte ihåg dem, ja de kommer på nästa slide, skitsaksamma, vi kan titta på dem där. Exp vet jag i alla fall, exp är när går den här jotten ut, och servern kommer ju kontrollera så att den här jotten inte är för gammal. Vi kanske har satt att den gäller ett år, eller vi har satt att den gäller en timme, eller att den gäller 10 minuter. Då kan vi läsa ut det här, och det här är på det här POSIX-standarden, jag kanske pratade om det sist, men det är ju antalet sekunder tror jag det är i det här fallet faktiskt, inte millisekunder utan sekunder sedan 1970-01-01. Ja, vi kan skicka med ett namn här, att det är Ellen som är användarnamnet till exempel. Vi kan skicka med att här ska jag visa. Vi kan skicka med att den här Ellen då, hon är administratör, verkar det som, true. Och vi skickar med lite andra bitar här också. Och vi kan lägga på data. Det finns ingen begränsning hur mycket data vi kan skicka här, men givetvis ska vi inte skicka flera kilobyte, för det blir lite tungrot, utan det är ofta lite kortare fält som vi vet att våra applikationer kommer att behöva. Till exempel om ni tänker på snippet-applikationen, väldigt, väldigt smidigt om ni hela tiden fick in vilken användare är det som försöker göra någonting i användarnamnet. Då hade ni inte behövt slå upp användarnamnet i databasen, utan bara se, aha, är det Ellen som har gjort den här snippeten? Ja, men fine, då kan jag ta bort snippeten. Det var någonting mer jag skulle säga här, så glömde jag bort det. Jo, här gäller det att observera då det här, va? Att det här kan ju läsas ut av klienten. Så att allting som ni skriver i jotten, ja men det kan man ju läsa ut i klartext. Eftersom det bara är Base64-enkodat. Det betyder att vi ska inte skriva en massa känsliga saker här. Det är ju inte så bra att peta in Ellens lösenord här, om vi hade nu lyckats få tag i det på något sätt eller sådana saker, utan det ska ju vara saker som är helt okej att vi läcker publikt. Men det här känns ju jättefarligt. Ja, men det står ju admin true där liksom. Om det hade stått admin false, då hade jag bara kunnat gå in och ändra till true, och så blir jag inloggad helt magiskt. Och det är ju här som den här själva verifikationen och signeringen kommer in så himla klurigt i bilden. För går jag in och ändrar från true till false, då kommer ju hela den här lila text B64-strängen och var helt annorlunda. Och i och med att den blir annorlunda, så kommer också själva signaturen här nere inte att stämma överens med de två övre. Så att när resursservern försöker verifiera det här, så kommer den att inse att nej, det här går liksom inte ihop, det stämmer inte här, det här funkar inte.
Och då kan man stoppa det där, så det går alltså inte att gå in och ändra här. Så det fungerar ungefär som en kontrollsiffra då, om man ska ta sitt personnummer? Ja, det är väl exakt vad det är. Den där sista siffran i personnumret som nu har man ju en, den här är ju en exaktare metod givetvis, för att det kan ju finnas samma kontrollsiffra, skulle ju kunna fungera ju givetvis till flera olika personnummer, men här är det ju mer lite säkrare på det sättet. Oj, nu är vi långt framme. Vi ska titta på det här innan vi ska ta rast. De här delarna i JSON-filen här, det kallar man för claims. Och det finns ett antal sådana här färdiga då. Registered claims kallar man dem. Och det är de här jag hade glömt bort. ISS issuer. Vem är det som har gett ut den här JWT:n och så vidare. Ni kan läsa de här själva, jag behöver inte gå igenom dem. Vad jag vill säga med det här är bara att det finns då ett antal standardiserade sådana här. Så ni behöver inte, i många fall behöver ni inte hitta på egna namn i den här tokenen. Är det bara ni som skriver er applikation och ni använder den internt, då spelar det ju ingen roll. Men det kan ju vara ganska smidigt. Det kanske finns färdiga bibliotek och så vidare som använder sig av de här. Expire är en sån här till exempel som ni kommer att märka att det använder det här biblioteket vi använder för att skapa Jotta. Det använder sig av Expire, så vi behöver inte ens tänka på det. Och det är ju det fina att vi kan, nyttjar vi de här standardgrejerna så kan vi få en viss kompatibilitet med tredjepartsapplikationer och sådär. Så kommer jag till signaturen då. Det här är väl i praktiken vad som händer. Headern, Base64 enkodas, läggs på ett punkt och så Base64 enkodas payloaden. Sen signeras det här med den där algoritmen som var valt. Och den hemliga nyckeln. Secret key är ingen bra hemlig nyckel. Men det är bara för att ni ska förstå vad det är. Givetvis så slumpar vi ut den där kanske 32 tecken eller någonting. Och så har vi det i vår miljövariabel istället. Och det är viktigt att den här secreten endast är känd av servrarna som behöver kunna validera det här. Den här får ju aldrig läcka till klienten, för då kan ju klienten logga in som exakt vem som helst i ett system med exakt vilka villkor som helst. Så att där får man ju vara verkligen säker på att man inte läcker den där. Jag vill bara kort visa den här JWT-IO så att ni har fått se den innan vi ska... Vad händer? Innan vi ska titta på det här i kod då. Men det tar vi efter resten sen. Men jag ska visa... Var är min webbläsare? Maximera den. Min dator är så slö också så att det går inte. Kom igen. Man klickar en på ett ställe och sen är det inte där. Hallå. Det är ju svart där. Varför är det svart där? Nu reagerar ingenting. Nu är det som din docka, Mats, hos mig. Ja, men det är PowerPoint som är igång. Den är maximerad och... Jag stänger av PowerPoint. Jag skyller på Microsoft. Ja, där. JWT.io. Här finns bland annat en bok ni kan ladda ner om ni vill få verkligen koll på JWT. Nu ska jag lyckas. Där, så. Då kan vi titta här. Nu har jag valt algoritmen HS256. Vi har vår header här, vi har vår payload här och här har vi då verifikationen av signaturen. Om jag skriver här nu, här ser vi också den här texten som jag visade innan. Nu skriver jag jag väljer en secret och jag väljer Kalle Anka som secret. Och ni ser att för varje tecken jag lägger till så får jag givetvis en ny signatur av det här.
Och det är ju den här secreten som vi, ja, den säger att den är weak och det är klart den är. Men det är den här som vi behöver dela med varandra. Servern då kan ju gå in här och till exempel förändra, lägga till någonting. Så fort jag gör det så kommer jag att få ett fel, men det kommer att försvinna. Så. Nu la jag till bara ett fält här. Det betyder att payloaden här förändrades och vi fick en ny signatur av det här. Skulle jag nu kopiera det här, eller jag tar bort ett D här. Vad var det jag ville visa? Försöker klistra tillbaka den där. Då ser vi att direkt nu så stämmer inte den här nyckeln med den förra signaturen här. Och då får vi en valid signatur. I praktiken skulle det här betyda att om servern upptäcker det här, ja, bara säg stopp, det här är någonting, någonting är fel, någonting har ändrats. Men så länge servern har rätt nyckel, ändra på den här. Ja, nu kan jag inte gå in och ändra mitt i den, det blir fel, jag måste ändra här. Men ändra någonting här i, så kommer den liksom att räkna om det här. Så det här verktyget kan man leka med, lite med fram och tillbaka. Och se om jag hade en bild på det, men nu stängde jag ner PowerPoint. Ja, men det kan vi ta efter resten då. Jag tänker som så att vi tar en... Oj, klockan går. Vi tar... Ni får 5 minuter då. Vi tar 5 minuter, bensträckar, och sen Mats så kör jag igång och så tittar vi lite på koden till det här va. Ja, det är det här som vi ser framför oss nu som egentligen vi behöver göra med vårt API. Och nu får vi för det första då tänka bort här kanske att vi har, det beror lite på, nu minns jag knappt hur du har implementerat det här Mats, men vi har ju, vi tänker oss att vi behöver ha någon form av autentisering, auktorisering av vårt API som vi byggde här på förra lektionen. Vi behöver ju någon form av inloggning oavsett, alltså ta emot ett lösenord och ett e-postadress. Men istället för att generera en session när man loggar in så genereras en sån här jott upp istället och skickas tillbaka till klienten. På samma sätt när klienten försöker göra något anrop så behöver vi verifiera den här jotten och se att den här är korrekt, och det gör vi med hjälp av ett ramverk som heter JSON Web Token. Och givetvis så kan vi koda det här från grunden. Vi har ju sett nu, då behöver vi bara koll på att Base64-enkoda, addera ihop punkten med varandra, hitta rätt krypteringsmodell och kryptera det här med, eller verifieringen, den här signeringen till exempel, att signera det på rätt sätt. Men vi behöver inte göra det svårare för oss än att använda ett bibliotek, ett färdigt bibliotek för det här. Och JSON Web Token-biblioteket verkar vara omåttligt populärt när jag har tittat runt i alla fall. Det finns ju också ett mat som heter Express Jot som också går att använda. Men vi konstaterade ju att vi... Ja, så vi kör på den här, men tänk på att det finns ju andra bibliotek också, men den här var väldigt, väldigt smidig i alla fall. Och ja, vi kan titta lite här innan vi går in och tittar i koden. Vad vi kan notera är att vi har miljövariabler, va? Bortse från det här med refresh token, jag kommer till det lite senare. Men vi har ett access token secret, och där har vi en liten secret, så där nu tog jag din secret Mats, så du får se till att byta den sen om du ska produktionssätta det här. Men givetvis är det... Ja. Ja, ja, givetvis är det ju som så, och det är viktigt att trycka på det. Det här access tokenet nu, då har ni ett när ni sitter och utvecklar lokalt. När ni driftsätter det här, då ser ni till att det är ett annat token som är på produktionsserverna. Det ska ni alltid tänka när det gäller liksom lokal utveckling gentemot produktion. Vi har också en live här och 12 000. Vad är det? Nej, jag har bara skrivit... Ja, ah, okej. Okay. Ja. Ah. Ja. Och värt att notera här är nu att om vi utfärdar en jot som är giltig i en timme, då kommer ju den att gå att använda i en timme. Men när en timme har gått, då kommer ju användaren att i det här fallet behöva logga in igen med sina autentiseringsuppgifter. Jag återkommer lite till det här senare. Så att
vill vi göra det här nu så kanske det är bra att sätta en jottid som är ganska lång. Vi säger att vi sätter 2 dygn på den här tiden istället. Då kommer ju användaren att kunna vara inloggad och jobba mot det här i 2 dygn innan den behöver logga in igen. Problemet med den approachen är att vi kommer inte att kunna, om användaren börjar missköta sig, så kan vi inte dra tillbaka den här jotten, för är den väl skapad så kommer ju våra andra servrar att kanske godkänna det här då. Och det är ett litet problem med just jottarna, men det kommer vi till en lösning på. Men då kommer vi också behöva lösa det här problemet med inloggning, för det är ju inte så användarvänligt om den som gör det här behöver logga in en gång varje minut eller någonting sånt där. Men det finns lösningar på det. Det finns 2 funktioner här egentligen. Sign och verify. Sign, verify. Alltså, och då kan vi kan se det som att den här vänstra delen, det är vår autentiseringsserver. Och den högra delen här med verify, det är vår... Ja, det är det. Ja, det så det. Mats har inte sagt något viktigt. Nej. Ändå. Så det, det kanske du har, men jag tror inte att det var någonting. Jag återkommer till det. Jag tror man överlever. Det viktigaste är det du säger. Ja, ah, så är det nog inte. Lyssna på Johan. Så är det nog inte. Men den högra delen här i alla fall, det är ju den här resursservern nu som behöver verifiera. Det betyder att i vårt fall så gör vi allting i samma applikation. Men det behöver inte vara så. Vi skulle kunna dela upp det här. Och då är det ju den här biten med signeringen. Det gör vi bara på autentiseringsservern. Och verifieringen, ja, det gör vi kanske främst på våra resursservrar då. Men jag har bilder på det här sen. Nu tänkte jag istället att vi tittar kod ett tag. Och min dator är så fruktansvärt långsam nu så att det är svårt att hantera den. Då går vi in här och tittar. Jag har bara ändrat lite. Jag kommer inte kunna köra den här just nu för jag har inte fått igång den. Men det spelar mindre roll. Den finns ju ute som ett exempel. Är den öppen då? Kanske. Snart. Var ska vi börja, Mats? Jag ska stänga ner lite här så att det blir... Ja, vi kan väl börja med först och främst säga det här är exakt samma exempel som var från förra veckan. Vi har gjort den här just tasket på att vi har en som ett rest API. Och det som vi har lagt på här nu, det är just det här med jottar och hanteringen av det. Det är det som har hänt i det stora. Sen är det lilla som vi väl eventuellt avslutar föreläsningen med, det är att den är lite omstrukturerad. Hela applikationen som gör att vi har separerat saker och ting mer åt än vad det var i förra veckan. Men det har egentligen ingenting med jottarna att göra. Det har ingenting med jotten att göra på något sätt, utan det handlar bara snarare om att jag som är lite freaky och vill ha lite schysstare arkitektur. Ja. Men vi beger oss in. I server.js har vi egentligen inte gjort någonting nu. För att få till nej, det här. Nej, behöver vi inte kanske ändra på något. Jag vet inte om det, jag kanske har lagt till Helmet och sen nu senast lade jag till Course också. Men för att förbättra säkerheten ja. Då. Men vad vi kan konstatera det är att vi har någonting här uppe som heter en account router. Och, ja, den är ja, ny. Och den kan vi väl se lite som vår autentiseringsdel i hela det här då. Alltså det som jag på bilden visade som en egen server. Nu ligger det i en egen fil, men det skulle lika gärna kunna vara en egen tjänst som vi har implementerat. Ja. Och account routern, ja, vad har den? Jo, den har login och den har register. Alltså den tar egentligen hand nu om allting som har med att skapa konton, att logga in konton och så vidare. Och då har vi det koncentrerat på en och samma server, en och samma del i den här applikationen eller en separat server om vi vill göra det så. Vi kan väl gå in i account-controllen då och titta här. Vad har vi här? Jo, för det första så ser ni att vi använder oss av det här paketet då, JSON Web Token. Det ska vara just så, för det finns ett som heter likadant, fast med bindestreck mellan JSON och Web och Token, så det gäller att välja rätt. Det har jag missat.
Men jag tog ju jag rätt. Jag är glad för det. Login här nu då. Känner vi ju igen sen tidigare, va? Du har brutit ut det lite så att du har en user.authenticate här. Jag misstänker att vad den gör är de här hanteringen, och det ligger väl i modellen under user då. Ja. Och här har vi ju hanteringen som vi känner igen sedan tidigare. Här att vi tittar i databasen, vi kör vår bcrypt och jämför och kontrollerar att den här användaren är okej. Är den inte okej så kastar du ett undantag i det här fallet. Ja. Och Här vet man ju ingenting om några request och några response eller någonting. Nej. Sånt där. Utan det här skulle kunna vara exakt samma modellkod som vi har kört på CRUD-applikationen. Det har ingen betydelse. Om den kastat undantag, ja då fångar vi väl det här nere och helt enkelt visar ett felmeddelande. Ja, då skapar man en 401 i API och skickar tillbaka det. Om det lyckades så kommer den här att fortsätta. Då skapar vi oss en payload. Och payloaden, kommer ni ihåg, det var ju mittendelen i jotten. Då tycker vi att i det här fallet är det vettigt om klienten eller våra andra servrar känner till förnamnet, efternamnet, e-postadressen och vilken permission level som den här studenten eller den här användaren har. Och här kommer vi in på den här nyheten då, att vi har valt att lägga till att någon form av rättighetssystem på det här. För det är ju rätt så vanligt att man har det. Till exempel på GitLab så är ju ni oftast developer på saker som vi har skapat. Men ibland är ni maintainer, det är ju en rättighetsnivå över. Jag och Mats är owners ofta av de här kurserna, och sen så är faktiskt jag och Mats också administratörer då, men det är ju den högsta nivån. Fast det är vi ju inte inom, då är vi en annan användare. Ja, det är ju faktiskt sant. För de världarna vill vi inte blanda. Precis. Men det är ju väldigt vanligt att man har den här typen av rollbaserat rättighetssystem, brukar man väl kalla det här för. Det här är bara en siffra, eller hur Mats? Vi kommer väl till den, men som sätts då i den här jotten. Sen, så jag kan bara säga att det här är ett väldigt, väldigt enkelt system för att hantera rättigheter egentligen. Det är väl inga riktiga roller i sig. Nej, vi och samlar man precis på sig med strängar istället och massa sådana här saker. Men det är någonting i alla fall. Det är någonting. Sen skapar vi oss ett access token då genom att ta vår payload och ta vår access token secret, det var ju den som låg i miljövariablen, och tala om vilken algoritm är det vi vill använda. Det här är bara läsa i dokumentationen för GVT Sign, men vi vill använda algoritmen HS256 och expires in, då sätter vi den till token life här. Vad var det, 1200 sekunder eller vad jag hade i det fallet. Vad nu är man? Vad väljer att skriva där? 5 minuter eller liksom 3 timmar eller? Ja. Och då ut får vi vårt access token. Har du valt att kalla den, eller vår GVT i det här fallet. Och vi skickar den med en 201 och i JSON-format access token på det där sättet. Skulle ju också gå att, nej men det är väl så man gör i det här fallet när det kommer till Jotta, att vi skickar med den bara rakt ut till klienten så den kan använda den. Återigen här, och misslyckas man med det här då, så är den 401 tillbaka. Och det är egentligen allting. Det här är ju motsvarigheten mot att skapa sessionen och skicka tillbaka sessionen till klienten då. Men vi gör det här med en jott istället nu då. Nästa steg som händer, det är ju att då är vi tillbaka till exempel task-routen, va? Att den här användaren nu försöker ta bort, kan vi väl ta, en resurs. Inget konstigt, routern ser ut som vanligt med ett ID, men här har vi lagt till lite saker. Vi har en authenticate GVT och vi har en has permission här. Ska vi titta på authenticate GVT först, kanske vad den gör? Ja, jag vet inte riktigt. Eller? Hoppade du inte över när man registrerade sig? Registrera användare. Jaha, ja, det har jag inte tittat på. Jag tänkte att det var inget speciellt, men det kanske det. Så långt har jag inte. Vi kan ju gå in till, för det kommer till sin plats nu nämligen. Det gjorde man väl innan man loggade in då, tänker jag. Ja, precis. För det här som vi liksom registrerar en användare och sätter permission level till 1 här, har jag bara hårdkodat in en 1 lite fult.
Men det är det som liksom är statsnivån, så att säga, statsrättighetsnivån i den här applikationen. Och vad betyder den där ettan? Det har man ju ingen aning om, annat än att det står en etta där. Precis. Så det här är ju lite fulhackat så långt i alla fall. Men vi får väl komma tillbaka till tasks och router där. Och authenticate JWT kanske först och främst. Vi börjar i den, sen kommer vi till hash permission då. Men först och främst måste vi kolla att jotten är en korrekt jot. Här får du berätta lite vad du gör, för här är det ju lite nyheter. Det är några frågetecken här och det är lite... Ja, alltså det är roligt att skriva ett frågetecken, en massa if-satser. Vad gör det där frågetecknet då? Det kanske är som så att det kommer in en förfrågan här som inte har authorization satt på något sätt, utan den är undefined. Och kör vi undefined.split så kastas det ett undantag. Men i det här fallet när man använder sig av den här frågetecken punktoperatorn så gör det ingenting om authorization är undefined. Då kastas det inget undantag, utan resultatet här blir då att authorization där, konstanten, kommer att just få värdet undefined. Mm. Så då slipper vi ha en if-sats innan som testar om authorization är satt överhuvudtaget. Så det är därför. Ja. Och det, då löser det den här if-satsen nästa då också, att om den där är undefined så blir hela det här uttrycket till vänster om inte lika med också undefined. Och då jämför den undefined med bearer och då är det här true. Så då kastar den ett fel i det fallet. Ja, precis. Då skapar vi en 401 som går tillbaka till klienten. Och annars, då tittar du om det är som så att det finns en bearer på den här positionen. Ja. Då vet vi att det är ett bearer token med här och då kan vi gå vidare och validera. Precis, då är det ju rätt. Vi kontrollerar så att det är rätt typ. Och då, först innan vi fortsätter med en dyrbar verifiering. Och då vill vi ju då att den här jotten också skickas som en bearer i det här fallet. Ja. Ha, då går vi ner här och det här är ju nog viktigt. Det här får man ju inte missa och det här är ju själva verifieringen då. Skippar vi att verifiera och bara läser ut det här rakt upp och ner, ja, men då kommer vi att ha problem. Nu är det ju så gött att om man använder det här ramverket eller biblioteket så blir det svårt att göra fel, för det blir väldigt bökig process om vi ska läsa ut det här den här datan om vi inte kör verify först. Vi har väl svårt att komma åt den helt enkelt. Så då så tar vi och verifierar genom att skicka in inte nollan då som var bearer, utan det som står till höger om bearer. För det är ju alltid jätteviktigt alltså för klienten här nu när man gör den här authorization headen att det är ett mellanslag mellan bearer och själva jotten i sig då. För annars så kan man ju inte göra skillnad på de två. Precis. Använder vi Postman så misstänker jag att det blir det av sig själv, men om vi själva hackar ihop den där strängen så får vi tänka på det då. Och sen samma sak, vi behöver ju använda samma secret här nu när vi verifierar. Ja, det är ju exakt samma nyckel som när vi signerar. Och om det där går bra, går det fel här nu att den här inte stämmer, att signaturen inte stämmer, då kommer den att kasta ett undantag som vi fångar och bara talar om att här var något som var galet 403. Ja. Men om det är okej, då kan vi börja läsa ut från JWT här, läsa ut de här properties som vi hade satt, email, first name, det ska nog stå last name på den. Och, ja, det gör det numera. Och permission level då, så då sätter vi de här och sen går vi vidare. Så då är ju användaren autentiserad i det fallet. Ja. Så det man gör är att man dekorerar, kan man väl kalla det då, request-objektet just med en egenskap JWT som innehåller allting som Verify ger tillbaka. Medan eftersom vi vet här nu då att det är information som är knutet till en användare, så skapar jag även här en på request-objektet egenskapen user och stoppar in den informationen som är knuten till användaren. Och det som är väl mest intressant här för oss så långt som applikationen är skriven och ser ut nu, det är just permission level. För om vi går ner och tittar här nu var vi var, så den här har vi då konstaterat att den var okej, så den har ju skickat vidare oss. Och då kommer vi till has permission som nästa steg. Och här gör du en liten speciell grej. Du anropar has permission och skickar också in
vilken permission level, det där är ju bara en siffra va, den där står väl för, jag vet inte, det får vi titta längst upp, men det där är bara en siffra som du skickar in här, så att vi kan få se vad är det för permission level vi försöker fundera ut. Det är ju samma teknik som jag använder här som om de som drar sig till minne i 025 där, den A3, den examinationsuppgiften med kortleken, så har jag skapat precis på samma sätt här, men i det här fallet så är det då lite regler då, istället för att använda mig av 1, 2, 4 och 8 i koden. Jag menar den där ettan som vi läste för ett litet tag sedan, aha, det är read den betyder, och det är väldigt mycket enklare att använda read, create, update och delete än att komma ihåg vad fyran står för och vad åttan står för. Varför har du tagit så? Kunde du inte tagit 1, 2, 3, 4, 5 istället? Det ser ju konstigt ut att vi har hoppat över massa siffror här. Ja, nej. Jag kan inte det där, det får nog du förklara. Åkte jag på den. Ja. Nej, du pratar om att du skulle behöva rita. Ja, nej, men jag kan väl göra så här. Det här är ju helt enkelt att vi, när vi ser det här 1, 2, 4, 8, då bör man nog tänka på det binära talsystemet på ett eller annat sätt, misstänker jag. Och då är det ju som så att om jag sätter upp ett antal här. Åh, vad det går långsamt att skriva. Så, om jag skriver så här. I binärt 0, 0, 0 så betyder det där 0 va? Det där betyder 1. Och det där betyder 2. Det där betyder 4. Och det där betyder 8. Och jag misstänker att det har någonting att göra med det, varför du har valt att göra så. Ja, det är ju talbasen 2 här helt enkelt. Jag menar, annars är vi ju människor vana vid talbasen 10, för då betyder det där 1000. För då är den första siffran är ju ental, den andra 10-tal, sen 100-tal, sen 1000-tal. Men så är det ju inte riktigt när det är talbasen 2, för då är det 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 20, 48, 40, ja, 96, så nu räcker det. Och så vidare. Ja. Men det jag vill komma till, väljer vi det här systemet så har vi många möjligheter att skapa olika permission levels. Ja, för vad som skulle hända här nu är att om jag vill ha read permission och jag vill ha create permission, men jag vill inte ha update och delete. Då, nej. Så. Då har jag ju det där som mina egenskaper. Och det där betyder ju då helt enkelt 1 plus 2, så det där betyder ju 3. Så på användaren i så fall, på din användare, så är det lagrat värdet 3 då som permission level. Och då ska vi ha det i minne. Och så går vi ner och tittar vad du gör i den här permission level här då. För det är inte så mycket du gör där. Det är det som gör det lite elegant då såklart, att det blir inte speciellt mycket kod att skriva. Requesten, ja du nu... Ja, det råkade hamna kanske något roligt för mycket. Ja, precis. Vi får väl utgå från att vi har en request i alla fall. Men okej, om vi har en request och en user, den är inte säkert att den finns, men det borde den ju göra. Nej, det är det inte. Ja. Och så läser vi ut i så fall permission level. Mm. Och så har vi ett och-tecken där. Och ja, det är inte två. Permission level. Ja, och den permission level är den som vi har skickat in där va? Ja. Så om vi skickade in här nu på delete, då skickade vi in 8 här va? Aha. Så då borde det stå en och-tecken och så står det en 8 på ena. 8 på ena sidan. Och vad hade min användare gjort? Den hade en 1 va? Ja, du skulle nästan ta och skriva ut de här binärt ovanför varandra. Så min användare hade en 1 och... Ja, 0011 hade din användare. Hade den 3? Ja, för den skulle bli den jag tänkte mig på, ja. Just det. Ja. Och 8 betyder ju sådär. Mm. Och eftersom det står ett och här så betyder det bitvis och. Och det betyder i praktiken då att vi börjar från höger och så gör man en och-operation med de här två. Alltså 1 och 0. Och 1 och 0 är i min värld... Ja, det blir ju 0 där. Det är väl multiplikation, lite slarvigt kan precis. Jag säga. Och 1 och 0 är 0. Och 0 och 0 är 0. Och 0 och 1 är 0. Så... Och 0 är... Vad sa du? Och 0, 0, 0, 0 är... Ja, det är 0 och det är false. Ja, och det är false. Så att det här gick inte
Enda sättet att jag kan få någonting här, det spelar ju ingen roll om jag ens har de där rättigheterna, det blir fortfarande noll. Nej. Enda sättet att vi ska kunna få en etta här nere, det är ju att också den där blir en etta, och då får vi en etta där. Mm. Och då betraktas det här som true, ja, då. Eftersom det är ett värde som är skilt från noll. Så det är helt kort och gott ett väldigt, väldigt enkelt system att kontrollera om man har rätt nivå här som krävs. Mm. Och är det sant det här nu om det där uttrycket som står till vänster om frågetecknet där? Det är ju villkorsoperatorn jag använt här för att slippa skriva en if-sats. Om det är sant där, då gör det ju det som står omedelbart efter frågetecken next, och det betyder ju helt enkelt okej, vi hoppar till nästa middleware. Vi är nöjda så här. Och annars undan. Men är det som så att det är false, då görs det som står efter kolonet, och då är den 403 forbidden. Och det betyder att tittar vi här, ja, går vi till nästa, ja då går vi in och så tar vi bort det här. Mm. Och det betyder väl också att om vi går in i kontrollen för tasken här nu, så behöver vi inte, vi kan bara skriva kontrollen som att kommer man hit, ja men då är det okej att ta bort liksom. Ja, då har vi gjort det. Vi behöver inte göra några vidare kontroller här, utan vi har separerat autoriseringen ifrån själva den action som man vill göra då. Vi nöjer oss så i koden så länge. Om inte du hade någonting mer du ville visa där. För det är faktiskt inte värre än så. Men vi ska, jag tror jag har en bild på hur det här då kan vara vettigt att hänga ihop. Du får hålla lite koll i chatten, för jag ser ju inte. Jag sitter och tittar på det. Ja, nej okej. Okay. Innan vi ska titta på en bild som är lite större här, så har vi ju ett problem kvar. Och det är ju det här som jag sa. Men om den här JVT nu räcker i 2 år, hur kan vi ta tillbaka den? Nej, men det kan vi inte, för att har vi väl genererat den och vi har kvar de här nycklarna, ja men då kommer den att vara giltig. Enda sättet egentligen i så fall att tala om för någon av våra servrar att den här JVT inte är giltig, det är att införa någon form av ban-system, att vi har någon form av databas som alla servrar måste slå upp och kontrollera den här jotten mot, men då har man samtidigt också tappat hela poängen i det här decentraliserade systemet. Då kunde vi lika gärna betta alla jottar, eller alla resursservrar att kontakta autentiseringsservern för varje anrop ändå, så då tappar vi liksom lite poängen med det här. Så vi behöver ju på något sätt ett annat system, vi behöver ha en möjlighet att göra en recall på en jott. Och då använder vi ytterligare en token till det här. Och då använder man något som man kallar en refresh token. Och ni kanske såg lite spår av det i Mats exempel. Där det stod lite om det nämligen. Det är väldigt, väldigt likt. Skillnaden är att användaren postar in användarnamn och lösenord till autentiseringsservern. Autentiseringsservern skapar en jott. Signerar den med sin nyckel och skickar upp den till klienten. Men vi sätter en ganska kort expire, kanske 5 minuter eller i Googles fall en timme. Vi skickar också med en refresh token. Och den här refresh tokenen, den skulle kunna vara en annan jott, men det kan också bara vara en token vilken som, alltså bara en slumpvis sträng. Vad klienten då behöver göra är att ta emot det här, och sen så kan den och spara undan refresh tokenen så att den har den här refresh tokenen. För det är den behöver använda om den skulle få slut på tid här. Sen kan klienten börja göra anrop mot resursservern precis som tidigare med den här jotten, med den här bearer tokenen, och få svar tillbaka, och den jobbar på och den jobbar på. Sen kan ju 2 olika saker inträffa här. Det skulle ju kunna vara som så att så småningom har det gått 5 minuter. Vi skickar med den här JVT:n. Resursservern kommer att konstatera när den gör sin verify att nej, den här är inte giltig längre. Och då skickar den en 401 token expired tillbaka. Då kan klienten notera det. Aha, shit, den har gått ut. Och så gör den en post refresh mot en URL som i det här fallet är refresh till den här auth-servern. Skicka med det här refresh-tokenen, och istället för att skicka med hela användarnamn och lösenord och allting som kanske bara användaren känner till, det vill vi ju inte att klientapplikationen håller koll på, så kan den i bakgrunden här, utan att användaren behöver kontaktas,
skicka med refresh-tokenen off servern, kolla det här refresh-tokenet i någon form av databas, för den har sparat undan det där också. Kontrollerar, är det här fortfarande okej? Jajamän, då skickar vi ut en ny jott med en ny 5 minuters expiration och sen så kan användaren fortsätta att jobba, eller klienten fortsätta att jobba. Det skulle ju också kunna vara som så, om man skriver en snygg klient så kanske man kontrollerar innan man gör anropet, så tittar man hur lång tid har jag kvar på den här JVT:n, och visar det sig att den går ut inom de närmsta 30 sekunderna, ja men varför inte göra en refresh först och sen så anropa resursservern med det. Det är ju mer tycke och smak i det fallet. På det här sättet, om det skulle vara som så att den här användaren börjar missköta sig, då kan vi i servern bara se till att dra tillbaka det här refresh-tokenet och sätta att den här är expired eller ta bort den eller någonting. Och då nästa gång klienten uppdaterar så kommer vi att säga att nej, det här är inte okej längre. Och hantera det. Det betyder att en användare eller en klient som missköter sig i det här fallet kommer att kunna fortsätta att missköta sig i maximalt 5 minuter. Om vi har 5 minuter satt som tid. Om den börjar... Det är väl likadant om man tittar på den aspekten att jotten kan bli stulen. Ja. Så är den bara användbar under den tiden som jotten lever, såklart, ja, också. Så är det. Så det här löser, det här med refresh token löser egentligen problematiken med att kunna stänga av en jott. För tänk på det. Har ni en lång expired time på tokenen, då lever den så länge också. Det här är en sån här sak jag tror att vi kanske inte kommer att kräva Mats i den här uppgiften. Men här... Nej, inte får bli godkänd. Nej. Det har jag svårt, precis, att se. Men här har vi typiskt sån här grej som, vill man ha ett lite högre betyg, då kanske man ska kika på en implementation av det här. Faktiskt. Det var den biten. Då vill jag komma in på nästa sak här. Nu ska vi börja tänka lite större. Vi har ju redan delat upp det att vi har en authentication server och en resursserver. Men då kanske det också är som så att vi i vissa fall har väldigt många resursservrar. Det kanske till och med är som så att de här resursservrarna i alla fall inte står under vår kontroll. Och det kan till och med vara som så att en av de här resursservrarna är en helt extern server som bara vill förlita sig på våra JVT:er för att kunna göra vissa operationer. Det kan vara någon form av register som ni behöver kontakta för att få, eller er klient måste kontakta på er inrådan så att säga, och läsa data därifrån. Och den där servern är satt på ett sådant sätt att den litar på era jots. Om vi då hade jobbat med den här asymmetriska nyckeln, vi kan ju inte ge iväg vår privata nyckel till en helt extern aktör. För vad den externa aktören kan göra med den nyckeln är ju att skapa nya JVT:er som ser ut att komma från vår auth-server. Så då måste vi ha en annan modell. Och det är det här de asymmetriska nycklarna kommer in i bilden. Då byter vi till RS256 istället. Det är en väldigt, väldigt enkel operation om vi tittar på vad ni behöver förändra i koden. Men istället för att bara ha den här vanliga textsträngen då som nyckel, så måste ni generera upp ett privat och public key-nyckelpar. Och det finns ju lite verktyg för att göra det där. Så det är ju väldigt enkelt på Linux. Nu kommer jag inte ihåg exakt hur man gör. Men det går att googla fram väldigt, väldigt väl hur ni genererar den typen av nycklar. Då gör vi som så att den privata nyckeln, den lägger vi på auth-servern. Och det är bara authentication-servern nu som har tillgång till den här privata nyckeln. Den publika nyckeln har vi inga problem att sprida till vem som helst. Så den kan alla våra resursservrar och externa servrar ha. Det betyder ju att i och med att de har den publika nyckeln så kan de bara verifiera jottar. De kan inte signera några jottar. Så vi kan signera jotten här uppe, men resursservrarna kan verifiera. Annars är det samma koncept. Posta användarnamn, lösenord. Off-servern skapar en JVT, signerar den med sin privata nyckel, skickar upp den till klienten. Klienten, om den har den publika nyckeln, kan också verifiera den om den skulle vilja. Det är inte så himla vanligt, men det skulle gå i alla fall. Och klienten kan sedan använda den här JVT:n för att komma åt alla andra resurser. Utan att de här resurserna på något sätt behöver prata tillbaka till autentiseringsservern, utan det blir helt decentraliserat. Ja, här har vi ju samma problem. Hur länge ska den här vara giltig då? Ja, vill vi få in... bitarna kring giltighetstid, ja men då behöver vi lägga på refresh tokens ovanpå den här lösningen också. Och det är ju egentligen inga konstigheterna.
För när de här verifierar, alltså i verifieringssteget så ingår det ju inte bara att kontrollera att den publika nyckeln är okej, utan vi kontrollerar ju också att expire timen inte har gått över tiden så att säga, för då kastar vi också ett fel här. Men det löser ju den här JSON Web Token Verify åt oss. Jag tänkte på det, Johan, där med refresh token där. Den ska man ha som en jott också? Nej, eller? Men det behövs inte. Nej, men jag bara tänkte på hur länge, då kommer den ju att leva hur länge som helst. Nej, det spelar ingen roll, för du måste spara den på servern. Du kan inte lita om man sätter refresh tokenen som en jott med en expire time på sig en dag, då skulle vi ha samma problem, att då skulle vi behöva ett refresh token till refresh tokenet. Nej, men alltså då, om inte den funkar, då måste man ju logga in på nytt igen. Alltså. Ja. Jag bara tänker på det, som jag på andra, så lever den där hur länge som helst, så länge som vi har den på servern. Ja, så länge vi har den på servern här så är den okej. Men vi skulle ju kunna tänka oss att om användaren loggar ut, om vi har den typen av funktionalitet, då kan vi förstöra refresh-tokenen också. Ja. Ja. Mm. Kan vara en jott, men behöver inte vara det. Okej. Om ni inte har somnat hittills så... Nej, nu blir det roligt i och för sig. För... Nu tänker jag, jag tycker i och för sig det här med Jotta är rätt roliga också i och för sig. Men det är ju en sjukt nördig fascination att tycka att Jotta är roliga. Ja, jag vet inte. Men vad jag tänker nu är att vi ska titta framåt. För vad vi har gjort under det här första året nu, jag kallar det redan ett år, det känns nog som ett år. De flesta har väl blivit 2 år äldre kanske till och med på den här tiden. Men under den senaste tiden så har vi har ju väldigt ofta pratat om att vi har en klient och en server. Alltså vi har 2 parter hela tiden. Och så har vi tittat på vad händer om vi lägger på fler klienter som kan jobba mot samma server och det här med köer och sådär. Men vi har varit väldigt fokuserade på en server hela tiden. Och går vi tillbaks i tiden, Mats, 10 år, då var det ju rätt så vanligt att man hade ganska feta servrar, stora servrar som gjorde allt liksom inbakat på ett och samma ställe. Det finns ju ett namn på dem. Och det kallas... Ja, monoliter eller ja. Precis, då hör man ju på namnet monolit. Det är någonting stort där allting ska finnas inne på samma ställe. Kommer jag inte ihåg vad det hette, det här andra? Big ball of mud. Eller någonting. Big ball of mud mess. Nej, något sånt där. Mm. Ja, men en stor, det är ju lätt skull. Det var det jag fick i huvudet först. Ja, men vi kan väl ta, om vi tar som exempel, om vi tar Netflix som exempel. Jag menar, det är en rätt maffig tjänst egentligen om vi börjar titta bakom kulisserna vad det är som händer. Det är inte bara att det levereras filmer och tv-serier, utan det finns rekommendationsmotorer, det finns ju kontohantering, det finns hantera olika typer av enheter. Det är ganska mycket som händer bakom kulisserna, och det är givetvis inte så att ni kan sätta er och så skriver ni Netflix på en server. Jag tror vi skulle klara av att få in all funktionalitet på en server. Vi skulle kunna göra det i Node och Express. Problemet är att när vi får 100 miljoner användare som ska bombardera och titta på film från vår stackars server, då kommer ju det inte att fungera. Det kanske inte ens fungerar med fem användare. Det kommer liksom att bli alldeles för segt. Vad man gör då är att istället för att ha de här monoliterna, de här stora sakerna som ska göra allting, så börjar man att bryta ner saker och ting i någonting vi brukar kalla microservices. Och då hör man nästan på namnet vad det handlar om. Services har vi pratat om, Mats, eller hur? Det är ju det vi pratar om nu, REST API till exempel, services. Microservices, små services. Vi börjar alltså titta på vår affärsidé, vi tittar på vad har vi för delar här? Jo, men vi har autentisering. Autorisering, det kan vi lägga som en del. Vi ska hantera, nu tar jag Netflix här, vi behöver ha hantering för betygssystem på filmer och tv-serier. Okej, betygssystem är en service. Vi ska kunna leverera snygga cover footages, animerade bilder och grejer för våra filmer. Okej, en service.
Vi behöver någon form av beskrivningar och metadata kring våra filmer. Ja, men en service. Och så börjar man tänka liksom, hur kan vi bryta ner det här i små delar? Egentligen inte helt olikt som vi har börjat tänka när vi skriver våra program. Att vi kan inte skriva allting i en och samma fil, för det blir inte hållbart i längden. Vi måste börja dela ner vår kod i logiska delar och separera dem från varandra. Visst, vi får lite anrop, fler anrop i koden, men vi vinner så mycket i underhåll då. Och det är samma sak vi ska börja tänka på nu. Vi kommer inte ha några större krav på att ni ska inte implementera någon microservice-arkitektur i den här kursen, men vi vill bara visa på vad som är nästa steg för de här teknikerna som ni börjar använda nu. Förbereder er för nästa steg. Och då kan vi titta, här har jag en bild till exempel som visar det här. Nu är det någon helt annan, det här är inte Netflix, det är någonting annat. Vi har någon store microservice, shipping microservice. Okej, det verkar ju vara någon form av e-handel som har shipping, som har produkter, accounting är väl ta hand om liksom betalningslösningar. Inventory, okej, det är någon inventeringstjänst för någonting. Vi har en autoriseringsserver, authorization server, som ligger här uppe och som har någon user store här också. Då kallar man de här delarna, då har varje sån här, kan vi se som en helt egen, det kan till och med vara en egen fysisk server till och med. Men vi ser det som en service, en inventory microservice som har ett REST API. Accounting microservice har ett annat REST API. Shipping microservice har ett tredje REST API och så vidare. Behöver alla de här vara skrivna i Node och Express? Nej. Men den här kanske är det shipping microservice. Sen visade sig att inventory microservice, den kanske är skriven i Python eller något helt annat. Det här är helt olika, det kan vara helt olika teknikstackar i de här olika servicerna. Men det som är lite gemensamt är att de här verkar då i det här fallet i alla fall kommunicera med hjälp av REST API:er då. Så de helt enkelt exponerar ett REST API mot omvärlden. Sen är det inte, och det här är lite överkurs nu, men så är det inte helt ovanligt att man har någonting som heter en API gateway. Så när klienterna, de jobbar inte direkt emot de här microservicerna, utan klienterna jobbar mot något man kallar en gateway. Så alla anrop från klienten går till den här gatewayn, och sen är det gatewayn som blir som en router i princip, som talar om, jaha, nu behöver du hämta det därifrån och du ska hämta accounting därifrån och så vidare och så vidare. Och så försöker man se till att all trafik hela tiden går via gatewayn, så den dirigerar egentligen ihop det här då som en separat service. Och det namnet API Gateway, det brukar vara ganska, det är det man brukar ange det. Då kan vi titta lite på hur det här med Jotta och så kommer in i den här typen av system. Och då, vi känner ju igen det här, va? Vi har en klient, vi har en autentiseringsserver. Så när mobilklienten vill logga in, då anropar den /login. API Gateway ser, aha, är det någon som ska ta autentiseringsserver? Ni kan nästan se det här, nästan som Nginxen fast inte riktigt, för jag tror att vi behöver lite mer intelligens i den här. Vi ska till loginen, då skickar vi upp den till autentiseringsservern, slår upp användaren, jajamän, du är godkänd, gå tillbaka hit och kanske, nu ser ni att det står access token på den här sidan. Ja, men det kanske är som så att vi har en vanlig klassisk session här, att vi upprätthåller en session mot våra klienter, för att det var det smidigaste i det här fallet. Precis som ni har gjort tidigare. Så att vi säger väl att mobilklienten här, den får en cookie satt med ett access token. Eller en session ID. Nästa gång mobilklienten då, ja, men jag vill titta på min shipping status. Då skickar mobilklienten med sitt access token till API gatewayn och säger, jag vill veta min shipping status. API gatewayn konstaterar, aha, då är det som så att den här användaren kommer in, den kontaktar den authorization servern och talar om, nu har jag fått in en användare med det här access tokenet som behöver ha rättigheter i vårat system. Vad authorization servern gör då för varje anrop är att helt enkelt skapa en jott som kanske lever i sig 10 sekunder, har en expire på 10 sekunder, med all information som alla olika servicer här kan tänkas behöva. Skickar upp det till API Gateway tar emot jotten och så anropar den shipping microservicen och skickar med den här jotten till det här REST API:t. Shipping microservicen får jotten, den verifierar den, och här är det viktigt att ha den antagligen en publik nyckel, så den verifierar att den här jotten är korrekt. Nu är du här på insidan av vårt system, men vi vet aldrig, det skulle kunna vara någonting som har smugit sig in och ställt till det här, så att den verifierar den här jotten, konstaterar att användarnamnet är Ellen.
slår i sina databaser om Ellen och hennes shipping activities, svarar tillbaka det här till API Gatewayn, och API Gatewayn tar bort jotten, eller skickar i alla fall inte vidare den till klienten, utan bara skickar vidare datan upp till klienten som visar informationen om den här shippingen då. Så här har vi ett system där vi använder jotten bara på insidan för att kunna ha och kommunicera mellan den här typen av microservice. Och det är ett jättevanligt sätt att använda jotta på. Så, och det är det här jag menar på att det blir komplicerat, att det är inte bara som så kanske att vi har ett inloggningssystem för hela vår sajt. Visst, vi skulle kunna bygga det som så också att den här jotten är det access tokenet. Så vi skickar upp jotten till klienten och sen skickar klienten med det här vid varje anrop. Det skulle inte vara något fel heller, men det här är ett ganska vanligt mönster, och det har väl att göra med att man vill verkligen säkerhetsmässigt skilja på vilken data som går mellan servicerna på insidan och vad man skickar ut på utsidan då. Här brukar man också, och det går lite, det här har vi lärt oss nu nästan, men token, man brukar prata om token by reference och token by value. Token by reference, det är sådana access tokens som vi måste slå upp för att få någon nyttig, vettig nytta av. Så access tokens och sessionsvariabler, sessionssidan, det är vad man kallar token by reference. Token by value, det är jottar, alltså där tokenet innehåller all information vi behöver. Man kan konfigurera en Nginx som en API gateway. Ja, jag misstänkte nästan det. Ja. Det går lite, det här går utanför kursen. Absolut utanför kursen. Men jag vill ändå bara visa på att det här är sådana saker vi kommer att börja titta på tvåan, framförallt i trean, då ni ska bygga upp en hel sån här struktur med allt vad det innebär. Tror jag i alla fall, i planen just nu. Ja, men det är väl det här man ska kunna som är uppdaterat här. Ja, precis. Mm. Och ni är ganska lång, alltså ni har tagit en ganska lång bit på det här. Alltså ni kan ju bygga de här servicerna. Och egentligen med teorin vi har gått igenom idag skulle ni kunna slänga ihop det här. Det är inte helt omöjligt. För så krångligt är det inte. Men det finns ju mycket att tänka på. Det är väl just den där spindeln i nätet, ja, där som kanske precis, och man får gräva ansvarsområden och grejer. Men vad jag skulle säga var att ni ska inte göra det här som vi ser ovanför oss. Det här är en, vad man kallar då en microservice-arkitektur. Då har man ofta någonting som kallas en API gateway. Nu kan man väl nästan, om man vill vara lite ful, skulle man väl kunna dra sig till och säga att en API gateway skulle kunna i mångt och mycket vara det vi kallar då en reversed proxy. Jag kan väl tycka att det inte är riktigt sant, utan en API gateway har lite intelligens i sig på ett annat sätt än vad den reversed proxy som vi använder framför våra servicer har. Bland annat så kan den då titta på anropen som kommer och konstatera om det här anropet behöver någon form av authorization och i så fall kontakta en server för att få en sån här jot som vi pratade om sist. Och sen skicka vidare anropet till de servicer som ska ha dem. Och det fina med den här modellen vi ser här, det är ju att vi kan bryta ut. Alltså inte bara som vi har försökt göra i kod och fokuserat väldigt mycket på i kod under det här första året. Att bryta ut saker och ting i funktioner och till och med i olika klasser och så vidare. Utan vad vi ser här uppe är ju att vi kan bryta ut funktionalitet till helt egna services. Alltså den här funktionaliteten som tar hand om authorization, authentication, att vi kan lägga ut det på en egen server som bara hanterar det där och vars enda uppgift är att skapa den här typen av jotta som vi pratade om och se till att de här microservicerna då kan få en jot tillsammans med anropet, verifiera då, det är ju viktigt såklart att de måste verifiera att jotten är korrekt så att det inte är som så att någon annan har utfärdat den här jotten och försöker ta sig in. Men om vi verifierar den så kan vi lita på det som står där i, och då kan det till exempel stå vilken användare vi är eller vad den här användaren har för speciella rättigheter då. Så det gör ju att vi får en väldigt, väldigt, vad ska vi kalla det? Vi upprepar inte koden heller inom olika services, utan vi kan bryta ut det på ett helt annat sätt än vad vi har haft det tidigare. Det här är ju en vanlig arkitektur numera. Är ju inte, jag kan väl tycka att första gången jag började höra talas om microservices kan det ha varit en 8 år sedan någonting, 8-10 år sedan, som jag tyckte det började surras om det. Ja, någonting sånt där. Ja, och
fram till dess så var ju väldigt, väldigt mycket att man skrev den här typen av applikationer vi har tittat på hittills. Alltså all kod ligger i en och samma applikation. Men här får man då möjligheten att se över egentligen sitt problem och dela upp problemet i mindre delar. Och då har vi ju ett exempel här uppe med någon form av store och där man tittar på att det här med shipping verkar ju växa, så att det behöver vi ha en service som hanterar. Vi behöver en som hanterar produkterna, inventariet, och vi behöver en som är själva storefronten och så vidare. Och så delar man upp det på det sättet. Det där skulle vi nog kanske komma... Det svåra är väl så att säga med den här arkitekturen, kan man väl påpeka, det är att göra de här isolerade också ifrån varandra, så att de inte finns några beroende egentligen direkt mellan de olika microservice-tjänsterna så att säga. Men det där råder ju rätt så många delade meningar om i community, vad man kan tillåta sig och inte tillåta ja, sig. Ja, man kan ju fråga sig då, är det okej om store microservice eller shipping microservicen direkt kontaktar account microservicen? Givetvis så får den inte liksom ha en, den kan inte i kod direkt bara instansiera upp en account microservice och använda den. Men är det okej att den kontaktar den via REST API, till exempel skicka vidare den här jotten och förvänta sig ett svar tillbaka? Hur ska det hanteras? Eller är det som pilarna visar i det här exemplet, att all trafik hela tiden måste gå genom API gateway, och det är API gateway som så att säga rotar trafiken? Det blir ju nästan vår router i det här sammanhanget då, i lite större sammanhanget. Ja, det kan man väl diskutera. Vi har väl ofta försökt med den här modellen, va Mats, att vi vill att man försöker gå igenom API gateway. Ja, det är så vi har skissat på det när vi har diskuterat olika alternativ fram och tillbaka, definitivt så. Men det finns ju de som tycker att det är okej att skicka, men kan jag säga, jag tillhör inte dem. Den skalan som tycker det är okej att de kommunicerar direkt med varandra utan att gå över API gateway. Precis. Jag sa att ni ska inte göra det här, men ni ska faktiskt få testa på att göra en lite mindre variant av det här. Man kan väl se det som första steget egentligen. Och det är att det här blir väl den första uppgiften vi har haft där ni inte bara kommer att skriva en och jobba i ett repo och skriva en applikation, utan ni kommer faktiskt att skriva två, blir det väl, Mats, eller hur? Ja, två så att säga, servrar eller services kommer ju att skrivas, och sen så ska det dessutom kommuniceras med en tredje. Precis, som vi har skrivit åt det. Och vad ni kommer, och det kan vi skvallra om nu då, vad ni kommer att skriva, det är att ni kommer att skriva en sån här authorization server som tar hand om autentieringen, spara undan användaruppgifter och utfärda den här typen av jottar. Och sen ska ni också skriva en service med ett REST API. Ganska enkel service, alltså rent, det är inte jättemycket data som ska lagras och sådär, men det ska ändå göras. Och det är ju som vanligt i de här sammanhangen att ja, har man gjort det för lite data, så är det inte så himla besvärligt att bara fylla på det med mer om man skulle vilja. Men vi försöker begränsa det här så mycket som möjligt. Sen kommer ni inte att ha en API gateway, utan vi kan väl se det som att API gatewayn, ja, det hanterar vi på tillsammans med er microservice eller er service ni skriver. Så att klienten anropar den här servicen direkt då. Vi har inget mellanled där, och sen får ni ta hand om att ifrån er service anropa authorization servern och få data därifrån, och även den service som vi har skrivit åt er, alltså en annan service. Så vi skippar den här API gateway, för det blir lite väl mycket att trycka in i den här kursen. Och så kommer vi så att säga att bryta mot det konceptet som Mats precis sa, utan vi kommer låta de här servicerna kommunicera med varandra direkt då. Ska vi titta vidare på vad vi skulle titta på idag kanske? Vi lämnade ju några saker. Jag kanske visade den här bilden eventuellt. Och bara för att visa på att det finns ju massvis med andra protokoll utöver de som, eller andra sätt att autentiera sig här genom tiderna. Vi behöver inte gå igenom alla de här. Shibboleth kan ju vara intressant att nämna, för den använder ni alla nästan dagligen. Det är den som används, den autentieringsprotokollet som används när ni ska logga in på LNU. Den här gula rutan ni får upp, då är det Shibboleth-protokollet där som används i bakgrunden.
VS Federation minns jag inte ens vad det var. OpenID är ett sånt här initiativ som kom för ganska många år sedan där det handlar om att försöka ta fram ett universellt sätt att identifiera sig på, att autentisera sig på med hjälp av att då använda en så att säga registrerade sig på en central sajt. Och sen så kunde man då använda det kontot för att logga in på flera andra ställen. Och det var ju en god tanke med det, men det tog liksom aldrig riktigt fart. Jag vet inte om du använde det och testade på det, Mats, någon gång. Jag minns att det var någon sajt man fick gå in och registrera sig och så kunde man utfärda sådana här OpenID. Så. Ja, nej, det har jag väl inte som jag har några kvarstående minnen av i alla fall. Det som snarare hände skulle jag väl säga, det var ju att det kom de här stora företagen, Google, Facebook och så vidare. Och det här börjar ni nog haja till lite, att ni känner igen att istället då för att man kanske hade ett OpenID-konto så visade det sig att man kanske hade ett konto hos Facebook eller konto hos Google. Och så använde man det kontot för att autentisera sig mot andra sajter. Och då blev det ju lite som att de här stora IT-jättarna, de blev på något sätt garanten för att utfärda den här typen av lösningar som OpenID var tänkt att bestå av. Och vi fick någonting egentligen som heter OAuth som kom 2008, men framförallt OAuth 2 som är den modernare varianten från 2012 som vi ska titta lite på, och det protokoll som döljer sig bakom mig där som heter OpenID Connect, och det är väl det som de här stora giganterna använder idag när det kommer till att autentisera användare i sina system eller låta användare logga in med Facebook-konto fast på andra ställen då. Men jag tänkte vi ska börja med OAuth 2, och man säger då själv att OAuth är varken ett autentisering eller auktoriseringsprotokoll, utan det är snarare ett Access Delegation Framework. Alltså ett standardiserat sätt att delegera access till olika system, och delegera här är väl den viktiga ordet kanske att ha med sig från början när man börjar prata om OAuth. OAuth är någonting ni kommer att stöta på hela tiden, alltid som webbutvecklare härifrån och framöver tror jag. Kort och gott så handlar det just om det här att jag som slutanvändare, jag har resurser på något ställe. Säg att de här resurserna ligger hos Google. Sen så finns det en tredje aktör i det här som vill få tillgång till de här resurserna. Alltså, både jag och den här tredje parten är helt överens om att den tredje parten ska få tillgång till mina resurser. Det skulle kunna vara, för att göra det enkelt, ta mina Google Photos. Jag har foton hos Google och den här fotobokstjänsten vill jag använda. Och då är det ju jättesmidigt om fotobokstjänsten kan gå in och hämta bilder direkt ifrån min Google Photos på ett ordnat och enkelt sätt. Och det är det egentligen som OAuth löser för oss. För att hur skulle det här fungera om vi inte hade någon form av protokoll för det här, något sånt här delegationsprotokoll? Jo, det första man kommer ju att tänka på är att okej, men jag går till den här fototjänsten och så har den en ruta för användarnamn och en ruta för lösenord där hos Google, och så skickar jag mitt användarnamn och lösenord till Google till den här fototjänsten. Då har ju den mitt användarnamn och lösenord som den kan spara ner, och så kan den ju använda mitt användarnamn och lösenord när den kontaktar Google. Och så får den ut vad den behöver få ut. Men det finns ju, som ni hoppas att ni känner att det går lite kalla kårar i ryggmärgen när jag säger sådär, att ni ska ge ut ett lösenord och användarnamn då till en tredje part. Ja, för det första, vad får den där tredje parten tillåtelse att göra? Ja, i mitt fall inte speciellt mycket eftersom jag har tvåfaktorautentisering givetvis påslaget på Google. Men om vi räknar bort den biten så kan man ju säga att då kommer ju den här tredjepartsapplikationen att få fulla rättigheter. Mot mitt, alltså den kommer ju vara jag i praktiken. Det betyder att den kanske inte bara kommer att ta tag i mina foton. Den kanske kommer att radera mina foton. Kanske av liksom en olyckshändelse eller faktiskt göra det. Den kanske börjar läsa min mail och spara undan den. Den kan göra precis vad som helst. Och det var inte riktigt det som var tanken, utan jag tänkte ju att den skulle använda det här bara för att läsa några foton så jag kan få in i den här fotoboken då. Vi behöver alltså något sätt att hantera det här på. Det håller inte att börja dela ut användaruppgifter på det sättet. Och det är väl en sak om vi ska prata säkerhet och er personliga säkerhet också som ni ska ha med er. Att ni ska ju aldrig behöva
ge användarnamn och lösenord till någon annan tjänst än just den vars användarnamn och lösenord det här hör hemma i då. Utan det finns den här typen av protokoll som löser det här åt oss. Och som sagt, det kallas då delegation frameworks. Fördelen här också är ju att ni enkelt då, om ni använder den här typen av tjänst, nu kan vi se ett exempel där uppe på Travis, det är en sån här continuous integration tjänst som i det här fallet är ihopkopplad då med GitHub. Så jag har gett tillåtelse för Travis att i det här fallet kontrollera mina privata repositorier och läsa min e-postadress. Och det gör att den här tjänsten nu, Travis, då kan den gå in på GitHub och hooka in på mina repositorier så att när jag pushar så kan Travis få reda på det och så köra då vissa delar, automattestning av kod och så vidare. Det är lite som pipeline-tänket som vi har kört på GitLab, men som en extern tjänst då. Fördelen är att jag har en knapp där uppe, Revoke Access. Jag ser vad är det för någonting jag har delat med mig av. Nu är det ju relativt mycket här. Alltså full control of private repositories. Då är det full control. Då kan ju också Travis ta bort de här. Här kanske man hade hoppats att det hade räckt med läsrättigheter till exempel att de får läsa. Så vi kan ju ha en uppsättning av rättigheter satta via det här protokollet. Och jag kan gå in på GitHub när jag vill och ta Revoke Access. Och det känner ni säkert till. Ni kan ju gå in på Facebook eller på Google och så kan ni leta er fram till vilka appar ni har gett access till de här tjänsterna. Och så kan ni ta bort dem ni inte använder. Och det är väl någonting man kan rekommendera alla att göra med jämna mellanrum. Att man ser över dem där någon gång per år för att det är väldigt många tjänster. Man kanske använder sitt Google-konto för att testa den där roliga bildansiktstjänsten och sen ligger den och kan lyssna i praktiken på vilka vänner man har och sånt här. Och det kanske inte man tycker är helt okej, så då är det ju bra att gå, ta bort det där så fort som möjligt. Men det tillåter ju de här protokollen då. Så vi ska titta på det här, hur det fungerar i praktiken. Jag tror att ni ser där, även om jag sitter lite i vägen. I det här fallet så pratar vi då om ett antal... vi pratar om ett antal intressenter. Man pratar om en resursägare. Och resursägaren i mitt exempel, det var jag. Det är alltså slutanvändaren som äger den här resursen. Och i det här fallet så ser vi att det står GitLab här borta. Ja, då kan vi väl tänka oss att GitLab i det här fallet, ja men då handlar det om att resursägaren här äger repositorier eller issues eller någonting på GitLab. Sen har vi en klientapplikation som jag stavat jätteknasigt till där, jag vet inte vad jag råkar skriva. Men en klientapplikation, och det är den här tredjepartsapplikationen nu då, som vill kunna agera på min inrådan. Jag vill kunna liksom se till att den här tredjepartsapplikationen får tillgång till vissa resurser på det man kallar resursservern. Så vi pratar om en resursägare och det finns då en resursserver i det här också. Sen har vi också en authentication server och det är här som rättigheterna hanteras. Sen om det här är två servrar eller services på det här sättet, ja, på alla stora tjänster så kommer det att vara uppdelat så här bakom kulisserna. Och ni kommer ju att jobba något liknande också då på den här uppgiften även om ni inte ska implementera OAuth, för att vi har en auth server och en resursserver, att vi skiljer på det där. Men det är de här delarna som finns involverat här i, så det är de ni behöver framför er när vi nu ska titta lite på hur det här går till, om jag kommer ihåg det här sen jag läste in mig på det här sist. För det är ett lite komplicerat flöde. Jag kan ju inte sitta och försöka byta i, jag måste göra det där. Så. Nu får jag försvinna härifrån också för att annars så ser ni ingenting. Sådär. Vad har vi här då? Jo, vi har user eller resource ownern, vi har klienten, klientapplikationen, vi har autentiseringsservern och vi har resursservern. Det första som händer i det här fallet det är att användaren instruerar här nu att vi behöver på något sätt, vi behöver göra någon form av, vi vill komma åt någon resurs här eller ge den här klienten tillgång till en resurs. Och det som är det viktiga här då, det är att användaren
kommer, eller rättare sagt klienten här, nu ska vi se här, nu börjar jag röra ihop saker och ting redan. Varför tittar jag inte på det här igen då? Innan kan man fundera på, men det löser vi väl. Jo, användaren kommer i det här fallet att bli om, jo, så här. Användaren vill då ge den här klientapplikationen någon tillgång till någonting. Då kommer klientapplikationen att skicka en 302 till användaren. Alltså en redirect här nu då. Nu får du tänka att nu är vi inne på klienten här, den här applikationen som vi vill ge tillåtelse till. Vad den kommer skicka är att säga att du behöver logga in nu på auth-servern. Och den har inte jag någon kontroll över, så att du kan ju liksom inte logga in hos den här klienten, utan du måste logga in i det här fallet hos GitLab. Så då skickar vi en 302 härifrån med URL:en till var den här användaren ska logga in. Och det här har ni säkert märkt då flera gånger, just att man öppnar, man är inne på en klientapp. Det här fungerar ju oftast i telefonen också, till exempel att vi telefonen helt enkelt öppnar ett litet webbläsarfönster där vi har hamnat på autentiseringsserverns adress, och det är där vi får logga in. Och det är det som är den viktiga skillnaden här nu, att vi ger inte uppgifterna till klienten, utan vi loggar in på auth-servern istället. Det gör ju att klienten kan inte se den här trafiken som går mot auth-servern, så den kan liksom aldrig fånga upp vårt lösenord. Har det försökt att luras med det här? Absolut, många gånger. För vad man skulle kunna tänka sig att göra, det är ju givetvis öppna bara en dialogruta i applikationen som ser ut som att den kommer från GitHub med en liten logga och sådär, och så låter vi användaren logga in. Och här bara en liten side note då, är ju att här är det en enorm fördel om ni använder en lösenordshanterare, som vi pratade om, tror jag, för ett antal veckor sedan. För vad en lösenordshanterare gör, det är ju att den kan ju fylla i användarnamn och lösenord åt det, men den gör ju det bara om ni är på rätt domän. Det vill säga att vi faktiskt är på github.com. Hade den här rutan som kommer upp varit på github med konstigt i.com, alltså någon spoofad domän där man har försökt efterlikna den här, ja då, det sväljer ju inte lösenordshanteraren. Så där kan faktiskt lösenordshanteraren ge lite extra säkerhet. Men användaren blir redirectad till autentiseringsservern och får logga in. Det sker ett utbyte här och... Så småningom när vi har blivit, ja, det sker i två steg kan man väl säga. Vi autentieras, och sen så får vi också svara på en fråga om vi ger tillåtelse till vissa resurser. Och det är det här man kan, ibland så får man upp och välja. Ibland står det bara, vill du ge tillträde till den här applikationen? Och i vissa fall kan du välja vilka delar i applikationen du vill ge tillträde till. Till exempel läsrättigheter eller både läs och skriv. Så att det här får vi upp en dialogruta helt enkelt hos användaren som får välja vad vi tillåter. Så småningom så kommer vi att få då ett svar tillbaka. Och vad vi får tillbaka då från auth-servern, det är en 1302 till en adress som klienten har registrerad hos auth-servern. Så att när vi talar om, när klientapplikationen vill börja använda till exempel GitHub, då får vi sätta upp ett, ja, nu kan du se det som ett konto hos GitHub, där vi registrerar vår applikation och säger att okej, när vi har fått till att användaren är inloggad, då vill vi att användaren ska skickas till den här locationen, den här adressen. Så den där finns sparad hos auth-servern, och auth-servern förstår också när det här get authorized kommer, så kommer den förmodligen att skicka med en nyckel här också, och då förstår auth-servern vem det är som försöker få tillgång till de här rättigheterna. Det sker en 302a mot den här, alltså tillbaka till klientens sida som klienten har bestämt, och i det här fallet var det handle code, och sen skickas det med någon form av token här också, så att klienten får tag i den här lilla tokenen. Då kommer det ju tillbaks till klientens webbläsare, och webbläsaren gör direkt en, eftersom det var en 302a, så gör den direkt en get mot handle code och skickar med den här lilla kodsnutten här som den har fått från auth-servern, eller lilla nyckeln från auth-servern. Klienten läser den här, förstår att aha, här har vi en OAuth-inloggning som har gått bra, jag har fått en nyckel här. Då tar den där nyckeln och skickar den till en specifik sida på auth-servern. Det här är också spesat då vad man vill att de här ska heta. Postar den och skickar med nyckeln, och tillbaka så får sen klienten ett access token.
Och nu kan man ju säga att med det här access-tokenet då, då har off-servern satt upp det på ett sådant sätt att det här access-tokenet, det motsvarar de rättigheter som användaren gav tillåtelse till här uppe. Och det betyder att nu, från och med nu, så kan den här klienten här, klientapplikationen, börja jobba mot resursservern, skicka med det där access-tokenet och få data tillbaka. Så länge som det här access-tokenet nu är giltigt. Eller till dess att användaren helt enkelt går in och revokar access, ja, då kommer det att bli stopp också för den här klientapplikationen. Så det är liksom en, den här raketen behöver man för att just se till att användaren aldrig behöver ge sina uppgifter till klienten, men klienten kan ändå få tillgång till vissa delar på resursservern. Så ett lite halvt komplicerat flöde, och i tvåan kommer ni väl att få skriva ihop det där, och då brukar man ju få göra det själv också, eller hur, har jag för mig, Mats? Ja, så är det väl. Men man kan, bara inom parentes kan man säga, det här är ju standardiserat. Så därför så finns det ju såklart också då paket som är lämpliga att använda. Sådär. Och den som man är vanligast att använda i Node-världen i alla fall, och Express då, det är väl Passport, som vi kanske har nämnt vid något tillfälle tidigare. Och det är ett paket som man kan använda för många olika typer av autentiseringar. Eftersom det hela är byggt på att det finns i princip ett obegränsat antal olika strategier som man pratar om då i Passport. Men en strategi som finns där är ju såklart då OAuth 2. Och den här då, ja. Nej, nu får jag byta igen. Den här då handlar ju och fokusera på att ge resursägarens resurs, eller ge en klientapplikation tillgång till en resursägares resurser. Kan man inte använda det här för att logga in då? Alltså bara, jag behöver inte, om jag inte ger några rättigheter eller något, jag vill bara att den här klientapplikationen nu ska veta att jag är jag. Och då kommer vi till det här kanske ännu mer vanliga användningsfallet, alltså bara att använda det för autentisering och inte som i det här fallet både autentisering och auktorisering, för vi gjorde lite både och här inom ramen för det här protokollet. Och det är då vi kommer till det här med OpenID Connect. Och här involverar det då någonting som vi känner till, nämligen en JOT i form av ett access token. Och flödet är relativt likt, men istället då för att skicka någon form av bara ett access token tillbaka till klienten, klientapplikationen, så får vi också med oss en JOT. Så man får både ett access token och en JOT. Access tokenet skulle kunna användas då för att komma åt den här resursservern. Men framförallt så får klientapplikationen reda på lite mer information om den här användaren. Till exempel e-postadress, förnamn, efternamn och så vidare. Och det här modellen skulle ni ju då kunna använda er av om ni vill skriva en klientapplikation och inte ha ett eget autentiseringssystem till exempel. För nu, ni kan ju skriva det här med autentiseringssystem, ni vet hur man ska spara lösenord och så vidare. Men det finns ju en poäng i att faktiskt se till att användaren kanske använder sig av en annan tjänst för att autentiseras. Det här är ju väldigt vanligt i de här systemen som man kallar då single sign-on-system och så vidare. Att vi vill ha en inloggning så ska vi bli inloggad precis överallt. Då behöver man ju kommunicera det här på något sätt, och då är det ofta med en JOT man kan göra det där. Om vi ska vända på det, är det, jag vet ju inte hur ni gör, men är det bra att förlita sig på att låta Facebook logga in en på alla sidor man kan? Jag kan väl tycka nej. Jag kan väl tycka att det är bättre och mer isolerat att jag har konton på respektive tjänst istället för att jag låter Facebook hela tiden gå i god för mig. Vad händer om till exempel jag skulle, eller rättare sagt, vad händer om Facebook bara stänger av mig och mitt konto? Ja, då tappar jag ju också kontrollen över alla de här andra tjänsterna, så att man lägger ju väldigt många ägg i samma korg när man använder en autentiseringsprovider på det sättet. För min del som använder lösenordshanterare, jag har inga problem att hantera väldigt många konton. För mig
jag undviker personligen att logga in med andra så långt det går. Det finns i vissa specifika fall givetvis att jag använder till exempel om man ska använda en code editor online som jag gillar, ja, då kanske det finns en viss smidighet i att jag använder mitt GitHub-konto för att logga in på den tjänsten för att de där kanske är väldigt hårt knutna. Alltså det är snarare det förra fallet då med autorisering också, att jag vill att den här kodeditorn automatiskt ges tillgång till mina repon så att jag kan sitta och editera dem online utan att behöva dra ner någon kod. Ja, då kanske jag kan tänka mig att använda GitHub som OpenID Connect provider i det fallet. Men jag skulle nog inte rekommendera er att liksom bara slentriant logga in med Facebook eller Google precis överallt där ni kan, utan då är det nog bättre att försöka ha separata konton. Samtidigt så förstår jag att, jag menar, vad är bäst att den stora majoriteten av användare faktiskt använder Facebook och Google och ser till att ha hög säkerhet på det kontot och sen inte behöver lära sig en massa enkla lösenord eller återanvända lösenord precis överallt. Alltså det är bättre i så fall att de loggar in med Facebook-kontot än att de använder samma användarnamn och lösenord som på Facebook på en tredje part. Så att det finns ju för- och nackdelar med allting, men jag tycker för oss som kan hantera lösenordshanterare och så vidare så kanske jag inte rekommenderar att man som användare försöker använda den här modellen. Sen är det en helt annan sak om ni, när ni bygger applikationer, ska tillåta den här modellen eller använda den här modellen för er applikation. Troligtvis så är det ju som så att vi går mot ett kanske samhälle där en tjänst, där ni vill att folk ska använda er tjänst, ja då kanske ni måste se till att erbjuda att man kan logga in med Apple ID, att man kan logga in med Google konto, att man kan logga in med Facebook och så vidare, för att annars är det ingen som kommer att använda er tjänst, så att ja, det är väl så verkligheten ser ut. Har du något att tillägga där, Mats? Nej, du har faktiskt redan berört det där, för jag hade tänkt att fråga dig, hur är din inställning till att använda de här tjänsterna som stora drakar erbjuder, men då har du ju redogjort för, ja, nämligen. Kort och gott. Så sitter man där med en lösenordshanterare så spelar det liksom mindre roll. Allt är automatiserat och det är ju kanske bättre att liksom ta det säkra för osäkra och ha det lite mer distribuerat än helt och hållet lita på någon då. Men har man inte en lösenordshanterare så, ja, det blir ju färre lätta lösenord att komma ihåg. Absolut. Om man använder en sån tjänst i så fall. Men som sagt, när ni skriver applikationer själva, ja, men då kanske ni ska se till att implementera OpenID Connect för ett antal tjänster som är strategiskt viktiga för er applikation. Handlar det om att ni vänder er mot utvecklare, ja, men då skulle jag säga att GitHub-kontot är väsentligt. Vänder ni er mot vanliga användare och vill få adaption, ja, då är det snarare som så att ni behöver vända.